Ja, då så, Conny, då är det dags. Då är det dags igen. Ja, det är det faktiskt. Mm. Det är dags igen. Ännu en vecka går mot sitt slut och det är helgen kvar naturligtvis. Och det är den första mars idag. Det är det. Det är... <laughs> oj, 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 oj. Det är helt galet. Det är lite så, alltså. Det verkar vara... Ja. Ja, mars mars måne. Vi kunde lura dem till Skåne har jag sagt. man. Ja som sagt den första mars 2024. Det är fredag och det är dags för ett. Mm. Omvälvande. Ja omvälvande var ordet sa mm. Och eh... Ja, det är mycket som händer nu och fort går det. Fort, det, fort, ja. fort, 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 fort. Ja. Det händer mer på, på en timme idag än vad du gjorde. Grejen är väl lite grann det här att det börjar väl kristallisera ut sig lite grann om hur omvärldsutvecklingen kommer se ut. Men då kommer vi in liksom på hur det här kommer att gestaltas här in. och då kommer ju ett av de Absolut segaste och dummaste alternativen. Slava Ukraina säger politikerna i tv. Ära åt Ukraina. Det kan man ju tycka inte är så märkvärdigt faktiskt. Sådär. Man kan faktiskt tycka att det är märkvärdigt också. Men visst. Ja, ja, det kan man ju faktiskt tycka. Så det absolut kan jag hålla med om att man kan tycka det. Och bör tycka det också kan jag hålla med om. Så ja. Ett av problemen är ju det här att eh, folk beklagar sig då liksom över att politikerna inte bryr sig om befolkningen och att eh, Wallenbergs bara bryr sig om sig själva. Utan en minsta tanke på att det gör ju faktiskt befolkningen också. Som individer. Det är ett av de stora problemen, skulle jag säga. Ja, det är ju det där med att väldigt få människor gör det. Ja. gör annat än det de anser vår bäst för sig själva och de är oftast jävligt materiellt egennyttigt. Ja, men så kanske. Ja. Så, så kan man väl och nästan säga. Där har vi varit allihop och vi är där på många sätt. Ja. Så är det ju. Till sist och säger det handlar om att vi som befolkning, varje enskild individ måste inse sin egen del i det här. Ja. Och jag har ju tagit upp det här äh, jävla sega äh, alternativet som vi absolut inte vill se. Det här äh, mm. ja, pansarskyttekompaniet med krigsskadade idioter från Ukraina på plats i Sverige. Och, och dessutom har vi ju utbildat idioterna på våra vapensystem lite oturligt nog då. Oturligt. Ni får se in i snyftvalsen som du skrev där ja, om, om ukrainska flyktingar. Ja, det, det är ju lite så alltså. Ja. Ukrainas sak är vår, skrek de också. Mm. Och, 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 och visdom i hela att lida lidande. Undrar hur de ska åstadkomma det där lidandet. Tror du det är genom migrationer? och det är genom ukrainsk migration? För det här temat är ju uppe nu. Det är ju mycket det här med att det är liksom någon form av ja, migrerande miliser man håller på att transportera hit och dit. Det är uppe i USA väldigt mycket och det kommer upp en stor artikel i Svenska Dagbladet. Obegripligt oh, hur Biden-administrationen kan begå samma Biden kan begå samma misstag som svenskarna gjorde 15-16 där. Det är ju jättekonstigt. Kan det vara att det handlar ja. om samma ämne? Jag vet inte. Kan det vara optik? Ja. För opinionen? Global? Ja. Och det här är ju men otroligt när Åke som går ut och säger som han gör nu alltså idag. Vad ja. säger han är då? Jo det måste bli lättare att utvisa utlänningar då eller icke-svenskar det vad man nu ska uttrycka det som. Okej. Okay. Ah, okay. ja. Så det, det kommer kom ju passande då. Mm. Mm. Ja. Och, och, men det här finns ju liksom, det finns återigen det här fina uttrycket sinistert anslag i det här man får tänka på. Det kan vara så jävla illa att det här lidandet som måste till faktiskt måste appliceras, alltså, exekveras på något sätt. Det går inte. Det kan men, vara så illa. Det, ja, det kan ju vara det alltså. Mm. Det är ju ett jävla, jävla problem alltså om jag ska uttrycka mig lite hovsamt. Mm. Och, och, av många dåliga saker tror jag, som sagt jag har tjatat om det länge, va, så att det vill vi inte se alltså. Tro mig när jag säger att ni kommer ångra er om, när ni om ni prövar det alternativet för att behålla era kära egendomar. Det, det finns ja. alltid sämre alternativ om man uttrycker det som så. Ja. Ja, ja, vet, jag vet inte vad jag ska säga. Eller tillägga. Det verkar åtminstone som att det finns en uppläggning för att det, det möjligen skulle kunna bli så, så kan man väl säga då? Fin, ja. Det, det, vi har tränat våra soldater. Man kan att se, se, säga, se, ser du så många andra upplägg? <laughs> <laughs> det är det tyvärr jag inte <laughs> gör va? Och, och det är liksom ett worst case scenario som jag alltså, fromt har hoppats att vi skulle kunna undvika. Just nu ska jag säga så här, så ser det inte så jävla lovande ut. Och tro mig när jag säger att det är ganska bra att ha reguljära förband och i en tillräcklig omfattning i vart fall. Så är det också. Ska du ha massa legoknektar och störda människor som springer runt med tillgång till diverse pjäser som smäller. Ja och tänk vad praktiskt att utbilda dem på de här pansarskotten och allt det här. här. Här hemma också, så en viss miljökännedom har de ju redan. Vad, vad, vad kan helt enkelt gå fel här? När de här blir arbetslösa på hemmaplan. Alla utfästelser och alla löften som har getts till dem, eller givits till dem. De går om intet. De får uppehållstillstånd här och närmast blir transporterade hit sådär liksom bara. Inte att. något. Det är nog ett case som man inte helst ska glömma bort i det här. Uh. Faktiskt alltså. Och mm. vi... det är, man kan väl säga att det är fan inte mycket att skratta åt. Det? Nej, det är inte mycket att skratta åt. Det är inte alls mycket att skratta åt. Och, och, och har de inte tillräckligt med folk så, här, så finns det ju legionärer från Frankrike att fylla på med. Något som faktiskt togs upp idag i internationell media såg jag, eller om det var i natt och... Angående Frankrike och, och makaronens uttalande och främlingslegioner. Jaså jaha! Ja, jag, ja, tänka sig. ja kan man tänka sig. Kompentan gick ut på att man behövde inte skicka reguljära trupper till Ukraina från NATO-länder så länge det fanns ja, sådana som främlingslegioner. Och sådär. Ja, och, och, om, vi, om vi lägger det ovanpå det här vi just talar om nu i ingressen. Försök nog förstå vilken roll Jimmy Åkesson spelar i det här som vill skicka hem småungarna och, och mammorna och allt vad det är. Han nämner ju inte ens att de här existerar på riktigt alltså. Och det kanske beror på att den djupa staten inte existerar i hans sinnevärld. Det vet ju inte jag alltså. Men jag, jag tycker att det här börjar bli lite olustigt faktiskt. Däremot gläds jag rätt mycket åt eh, försvarsstabschefens framtoning alltså. Han har koll alltså. Frågan är vad det är för typ av budskap han förmedlar. Det kan i alla fall betyda två helt olika saker. Det är alldeles säkert. Men jag skulle tro att vi skulle behöva en del reguljära kraft eller verksamhet, mm. organisation, struktur. Nu vet inte jag vad han har sagt. Mm. Du låter ju hoppfull i alla fall. Ja och polisen är ju liksom inte mycket och hänga julgran. Och med det som ingress och då är det som alltid dags att tacka ordentligt från hjärtat med all kraft för att ni gör vad ni gör och är vad ni gör. Den förändring vi vill se i omvärldsutvecklingen. Ett stort tack för gå över på swish och på patreon för att ni fördjupar er på karnober.se och för att ni hänger på Telegram-tjänster. Inte minst de här små dialogerna, debatterna. Det blir inte så mycket debatt du, men det blir ändå inte liksom bara något medhållande. Det är dialogiskt resonemang. Ja, ja, det är, det är liksom att... I Några korta kommentarer eller lite ja, där, men ja, ja, -kommentarer, ja. så. Det och, och vet ni vad, så. vet ni vad? Alltid! Där det här uppstår, om ni tittar efter det, i mönstret. På det här. Alltid. Så fort det här uppstår, då dyker upp någonting fantastiskt. Då dyker upp ett troll. En kille från, ut, som stod utanför hemliga skogen och väntade. <laughs> Han dyker upp där och postar, den dyker upp där och postar. Såna här telegramlänkar, va? Mm. Hela tiden, byter med. identitet hela tiden. De kommer precis då. När den här dialogiska resonansen dyker upp i trådarna, det känner någon av, någonting av i alla fall, då dyker den där upp direkt och postar på alla kommentarerna. Direkt efter. Vi kan ju prova att göra så att vi anmä att anmäler ni anmäler de här, jag rensar bort dem så småningom när jag ser dem. Det där är ju för att bromsa spridningen av det här, så alltså det är därför det där kommer in. Alltså det blir som ett lock på. När den här kommer in. Alltså samma jävla länk hela tiden och så är det en ny profil. Inga vänner, ingen, ingen storik, ingenting alltså. Mm. Ja, det är oh, fantastiskt. Ja, och... vi kommer in på AI alldeles strax här. Och, och där finns det en fantastisk rubriksättning måste jag säga. Men otroligt, att fatta ett E och det gör hela skillnaden. I alla fall, men det här med, med kriminella gäng och miliser och så vidare. Och, och, ja, kriminella gäng har insiders nästan överallt. Vissa är släkt och vänner medan andra rekryteras via knarkaffärer. Om problemet uppdagas är sannolikheten låg att polisen ska utreda det här, visar en ny rapport. Vad säger du om polisen, tycker du? Ja, jag vet inte riktigt, för jag håller på och jag vet inte ens Nej, nej, men jag, jag kör den då. Det. Det, det handlar om kokainaffärer ger gäng insiders på bankerna som ändå håller på med penningtvätt. Man undrar ju egentligen vilket som kom först, hönan eller ägget. Och, och man kan undra om fisken rustnar från huvudet eller skärten Det kan man ju undra. Ja. Det är jättekonstigt hur det här, det här kan vara. alltså och, och, Jag är nästan liksom lite benägen att säga att med, med det i bagaget, den här historien med Ukraina, vi har den här försvarsstabschefen som håller det där talet. Och det är mycket nu som pekar på att det står omvälvningar för dörren här. alltså. Mm. Ja, Det är ett bonsai för säger han. Alltså, det ja, mm. att, ja. Och, och polisen lägger ner då det här direkt om det, om det uppdagas. Om problemet uppdagas I sannolikheten låg att polisen ska utreda det, visar en ny rapport. Ja, som sagt, det säger någonting om polisen uppenbarligen. Gängkriminella ser till att befinna sig i miljöer där finansmäklare hänger. Det kan handla om restauranger runt stureplanen eller med tech och bankmässor. Eh, det kommer dit propert klädda och ger intryck av att tjäna mycket pengar inom tech eller kryptovaluta. Det uppger en säkerhetsansvarig som återger, återges i Brottsförebyggande rådets rapport. Möjliggöra det för kriminella nätverk och förklarar varför anställda i finansbranschen är perfekta måltavlor. De har mycket pengar och ganska god riskvillighet och det är väldigt enkelt att kroka de här unga, unga på våra nischbanker eller för all del också på våra stora banker. Ja man vet ju inte. Om man ska få Swedbank att tvätta sådär mycket pengar så måste man nästan anta att det var förankrat från toppen redan från början. Ja, antar man annat så vad fan ska jag säga? Ja det, det är ju lite sådär alltså. Och på så sätt rekryterar kriminellt gäng en insider eller en möjliggörare som Brå kallar det. Och man skulle kunna dra det så långt så här om det finns på toppen i banken. Då kan man väl säga med viss försiktighet i alla fall att då föreligger det ju en risk för att banken rekryterar nya medarbetare som har en läggning som passar in i mönstret i övning i övrigt. Minna lite koka Ja lite grann så där. Det är den mm. verksamhet vi bedriver här. Och så sätter man dem då på kola eller vad det nu är för någonting med bra bilder eller whatever liksom. Mm. Och, och sen kör man. Mm. Man skulle kunna säga att det, det är institutionaliserad korruption i sin prydor rent utav. I ja. Och, och Ja. Ett annat sätt är att alltså in, rekrytera insatser via narkotikahandel och flera personer som BRÅ intervjuat berättar om varför framförallt kokainaffärer ger kontakter. Man säljer kokain till dem då och sen får man reda på att ah, du jobbar på bank. Då, då börjar man bearbeta dem och sen sitter de med kokainskulder helt plötsligt berättar en tidigare nätverkskriminell i, i rapporten. Ja, det kan ju rent av vara så att det är mera sinistert än så då. Ja. Och, och Det vanligaste sättet att få tag på är via de kriminellas omgivning? Ja, men om de här redan är korrumperade inne på banken så kan man ju säga att då är ju det den kriminellas omgivning. Ja, och då är det väl inte så konstigt att det här läggs ner, för dummare var man ju naturligtvis inte från den sidan att man hade ingångar i polisen också. Men så är det ju. Det är ju klart att liksom, ja, om man säger som så, det finns ju massa tv däckar och grejer, och nordiska till och med också. Och om det. hur man har liksom tagit motsvarande narkotikapolisen eller DEA, eller svenska narkotikapolisföreningen, det är väl inga filmer om ännu, men det, det kan ju kanske ha sina förklarliga skäl. DEA är ju liksom mera officiellt ertappad i alla fall. mm men det finns nog ingen i de här sammanhangen som kan svära på att det inte finns någon i de egna leden som faktiskt är rätt så tvivelaktig i de här sammanhangen. Lätt ja. Och det innebär också per definition att internutredningen är ju naturligtvis också kontrollerad. Alltså vi lever i ett system mm. som har lagar enbart för att folk ska bryta dem. Mm, lite grann är det ju som så. Hur kan det ens vara? Där får man ju, jag vet ju att det var någon som reste den här frågan om jag tror det var Harry Eriksson där som tog upp det där med, med liksom, att det var liksom en kraftig motsägelse i det här med hemliga tvångsmedel. Ja, det kan man ju faktiskt tänk, tycka sådär att det är. Men då får man ju tänka på, ur ett annat perspektiv kan man ju säga så här, den här hemligheten, vem gäller den emot? Om man tänker så här istället då, den mm. gäller ju främst internt såklart, mm. som är tullen. Om man vet att, så att säga, organisationen är rutten, Ja då kan man ju inte hålla på med sådana utredningar så alla vet om det, det kommer inte fungera. Det är jättebra alltså. Det är ju inte så, det är enklare. Det är, det är liksom. vad, vad är det svåra? I, I vanliga fall är det ju tvångsmedel, då de är ju hemliga för den som blir utsatt för dem såklart. Alltså, det fattar man. Men hemliga tvångsmedel, vad är det för någonting då? Ja, det måste ju röra sig om någonting som är liksom ett steg uppåt då, i någon form av hierarki. Vad kan det möjligen röra sig om? Jo, det rör sig om hemligheter inom till exempel tull kriminalens underrättelsetjänst som på senare tid tycks ha snäppt upp sig är helt fantastiskt. Ja, ja, ja. ja, ja. ja, ja. Och, och affärsmässiga insiders vet precis vad de håller på med och gör för att tjäna pengar. Eh, ja, placerade insiders är ofta familj och, släkt och vänner till nätverken som fått jobb med motivet att hjälpa kriminella. Ja, jag vet inte vad man ska säga alltså. Det, det är tydligt att det inte bara handlar om en enskild sektor. det finns i allt från kommuner och myndigheter till banker, mäklare och advokater, revisorer och inom transport och säkerhetsbranschen. Och det förekommer över hela landet. Jag vet inte, när blir den här korruptionen egentligen institutionaliserad, tycker du? Någon gång på 1600-talet. så alltså, jag tänkte än i omfattning. Ja, nej, jag förstår mina. ja vad Ja, och, och man vill ofta, om man vill lustigt nog eh, ofta använda insatser för att komma åt information. Man vill veta om kom, eh, polisen har koll på vårt nätverk och i så fall vilka de har span på. Så man kan undvika att bli upptäckt och fortsätta med brottsligheten, säger en Carolina Hurve. Och det är väl lite grann det vi pratar om här. Vilka tar man då? Jo ja, då tar man naturligtvis då narkotikaspan, man tar Ja, och så vidare. Man tar dem Man tar man narkotikapolisföreningen, Nej. man tar DEA och, och, och så vidare. Och så vidare. Mm. Det, det är så man går tillväga, måste man ju gå tillväga. Det står ju ut nu, men nu står det alltså läsa så här bara innan till Ja, det står ju dessutom ja. intressant att gissa vad de är ute efter, information. Ja, och, och då, då kan man ju säga så här, då är det ju ja. väldigt förargligt då att till exempel Investor ingår i det här och till exempel att Investor har tillgång till information, all jävla information som går över telekomnätet. Och har haft det ett tag Ja, det kan man säga. Det kan man verkligen säga. Det får man säga är lite förklenande moraliskt nästan. Däremot har de inte använt det till sin egen fördel. Det är det som är grejen alltså. Det är sanna humanister. Det är de, yes, kän det. Det är de kända för faktiskt. Ja. Mm -hmm, mm -hmm. Ja. Det är en mycket förbättrad ja. Det kan också handla om mer banala saker, då. Alltså om att underlätta logistik. Då. En säkerhetsansvarig i transportsektorn vittnar i rapporten om hur hela lastbilar har försvunnit. Nätverken av insiders får hjälp med underlag, intyg eller bolag och flera intervjuer. personer menar att många brottsupplägg är omöjliga utan insiders med ekonomisk kunskap. Eh. Med ny lagstiftning har arbetet mot penningtvätt stärkts upp och därför finns en stark efterfrågan av insiders på banker som exempelvis kan öppna konton. Där behöver man no någon med, insidan, med på insidan alltså. Och, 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 och så kommer det då på något vis att rapporten visar också hur viktigt det med insiders för att få fram information till gängmedlemmar som är häktade med restriktioner. Advokater, häktespersonal, tolkar och själavårdare, präster, imamer och, och liknande nämns alla som yrkesgrupper som lämnat otillåten information. Jag vet ju att häktet på Kronoberg alltså, det var ju ett riktigt nästa alltså. Där fanns det liksom, ja. Där fanns det handgångna män för både det ena och det andra bland personalen skulle man kunna säga. Det var som det var. Ja. Mot betalning så levererades olika tjänster. grejer, behandlingar och allt möjligt. Det var jättekonstigt. Allt, det där. allt ifrån tjänster till handfasta varor? Ja, handpåläggning till och med skulle jag säga. Ja, så alltså. mm. Kanske inte av den helande sorten då? Nej, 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 nej. Ja, själsligt möjligen. Då. Mm. Nej, inte det heller tror jag. Nej. Flera intervjupersoner säger att advokater berättar för mycket för sina häktade klienter och kopplar samman det med att advokater på ett annat sätt än tidigare behöver konkurrera om stora brottmål. Jag vet inte om jag skulle säga så. Restriktionsbrott kan användas strategiskt för att locka till sig klienter, skriver och, och Jag vet inte riktigt vad, vad hur man... Är det innebär det att man, moralen på något vis på grund av konkurrensen har försämrats eller förbättrats eller blivit HR? Är det det de menar? Och att advokater i gemen är eh, drivna av ett kall alltså, inte främst av pengar och berömmelse som Donald Trump håller på att skräna om helt galet. Vill man vara välvillig så kan man tolka det så. Det mm. ja. är eget val. Det går ja. att tolka åt ganska så motsatt håll. Ja också, det, det går ju om man vill fan. alltså. Ja. Man, man får det. Ja, det är ofta väldigt svårt att upptäcka de här personerna i alla fall och även om man har en misstanke behövs bevis för att mm. göra något åt det säger Karolina Hurvo. Och då är det klart att har man den här avlyssningen och den är hemlig då eller hemliga tvångsmedel. Mm. Mm. <laughs> ja du kan det ju sinom tid klargöras på det viset alltså. Men då måste man kanske ha någon form av internationell rättslig grund för det och då kommer jag osökt att tänka på någon form av avtal där alltså. Så... Ja, mm. ja vi, kan, vi kan väl säga att vi lever i tider där vi faktiskt är avtal Ja. I vissa verksamheter som polisen och kriminalvården har man med sig det här tänket men i en liten kommun eller företag kan medvetenheten vara ganska låg. Och På något vis så tror jag att det har man nog räknat ut från, ja ska vi säga, den djupa statens sida att man har det med sig och därför måste man, så att säga, det måste finnas en verksamhet som man ger i alla fall sken av att upp, försöka upprätthålla verksamheten på riktigt och så finns den centrala, vi, viktiga verksamheten. Som faktiskt gör något. Ja, ja precis. Säljer sälj knark då alltså. mm. ja. det det här, äv Även om det alltså mm. kommer fram vad som hänt är det inte alla som anmäler det till polisen och, och, och om det sker prioriteras ärendena ofta bort till förmån för grövre brott. alltså. Det, det är ju naturligtvis så att om det här gäller substantiella belopp, om det gäller en container med kokain till exempel. Mm. Då kan man ju ställa till något rejält alltså. För att få det här bortprioriterat. Kokaincontainern ja. alltså. Mm. Ja, det, ska du få det bortprioriterat så krävs mm. det väl Ja. Mm. Och, och det räcker ju till att betala rätt må många år på kåken för någon. någon det finns ju någon som sitter rätt, kan sitta rätt länge för den typen av betalningar. Ja, rätt många, det ryms ju rätt mycket betalning i en 40 -fots container med kokain. Liksom. Det är Mm. Fler fall måste utredas. Det har varit ganska svårt för oss att hitta exempel på händelser även om vi vet att problemet förekommer, säger Karina Hörberg. Vad är det här för någonting, totalt sett? Är inte det här en beskrivning av problematiken mer den institutionaliserade korruptionen så vet jag faktiskt inte. Det tycker det var en bra sammanfattning. Ja. Ja. Det, det om kan... inte det är vad detta beskriver så nej, då vet jag inte vad det är. Mm. Ja och, och de här flyktingströmmarna alltså de kommer så samtidigt och så överraskande hela tiden och helt utan planering. Mm. Och så innehåller de sådana där konstiga saker. Vad gör Säkerhetspolisen på jobbet egentligen? Ja, de gör det de ska göra enligt I, i, sitt eget direktiv kan man väl säga. Ja det, så kan mm. man säga det är ungefär som Ledarskapsutvecklaren nämnde i förbifarten där, att när jag på frågan då vad de gör egentligen på Tullkrims oh. underrättelsetjänster så sa han att det är väldigt lättöverskattat. Lätt, lätt Ambitionsnivån alltså. Och det känns som att det är många som håller, till, håller på på det viset. Och det är inte det att de aktivt behöver utföra handling. En underlåtenhet kan ju också vara en handling oh, ja. i det sammanhanget. I högsta grad. Låta bli att kolla en container och göra Och plötsligt åker både Joe Biden och Donald Trump till Texas. Och Jag vet inte, jag tror jag la upp den här bilden på Texas. Det kommer Simbad sjöfararen idag igen. Det Texas som var på tapeten idag. Då åker Joe Biden och Donald Trump till Texas. där. Och det beror inte bara på att det hålls primärval i den folkrika delstaten under den så kallade super, super Tuesday i morgon alltså. Nej, på måndag. Tisdag <laughs> Super Tuesday på måndag liksom. Ja, <laughs> men ändå då liksom. Ja, det var då, det får man välja själv faktiskt. Ja. Det där har vi varit inne på förut. Ja, ja precis. Ja. Mm. <laughs> I tisdags kom en ny mätning från opinionsinstitutet Gallup som visar att migrationen blir den amerikanska folkets viktigaste fråga med drygt åtta månader kvar till presidentvalet. Till viss del är väljarnas prioriteringar ett resultat av en framgångsrik opinionsbildning. Krisen vid gränserna har varit ett av Donald Trumps huvudteman i presidentvalskampanjen och han har successivt trappat upp retoriken. Vi besöket i Eagle Pass eller PAS kanske det heter. På torsdagen hävdade Donald Trump att Joe Biden har oräkneliga oskyldiga offersblod på sina händer. För en vecka sedan mördades Laken Hope Riley, en 22-årig sjuksköterskestudent vid en joggingtur i Georgia. En eh, 26-årig papperslös migrant från Venezuela har alltså för mordet. Ett monster, säger Donald Trump och påstår att Biden är personligt ansvarig för att mannen kom in i landet. Och Jag vet inte vad jag ska säga i, i, i det sammanhanget. Det kanske är så att det finns politiker i Sverige också som har medverkat i de här migrationsrörelserna med fullt uppsåt. Om, om vi tittar på ett annat exempel, då, de här, det här ömma kärleksparet som visar sig att ha träffats eller pratat med varandra sex gånger om dagen under hur många år som helst. Då, fast de hävd, innan deras relation började alltså. Mm. ja. Fan, det är Fan, ja. Och, och då kan man väl säga så här, det är ett ganska tydligt incident, eller, Ja, en ganska tydlig indikation på, att, eller i alla fall det indikerar att de, ja, de har liksom någon form av planering och någon form av uppsåt med allt det här. Och Om de nu om de är, har varit geofansar under så lång tid som man kunnat ta fram det här. Ja. Mm. Finns det möjlighet att det finns på fler, fler platser? Ja, yeah. tveksamt. Jag säger bara en sak. Lycka till Kalkutta. Mm. Lycka till hela Sverige! Lycka till Calcutta och inte någon vill bli lagman på Sundsvalls tingsrätt. Nej. Ingen vill det. Kanske något för det. Här? Ja, sist jag var där höll jag på att åka ut. Efter, efter fyra minuter och så att de skulle ta den där diskussionen. <laughs> <laughs> det var en hyresnäm... hyresnämndsförhandling. Jag, uh -huh. jag biträdde någon i en sån. <laughs> Då, ja. De vill inte ha den. Ja, den där vill de inte ha. Ja. Och, och, ja. För en vecka sedan var det här då. då. Eh, Expresidentens ordval är en sak, men krisen vid gränsen i USA 2024 är inte mer påhittad än flyktingkrisen i Europa 2015. Eh, Nej det kan man ju säga, det är precis samma sak. Och det, hon ljuger inte när hon skriver den här journalisten. Då, utan det, det är samma grej, det är något som är konstruerat. Den är inte mer påhittad, den är fullt existerande men skapad. Det är vad hon skriver. Ja, också. Och det håller vi med om. Ja, även om Vita huset vill ignorera attacker från höger kunde Biden och hans med arbetare har uppmärksammat varningen från asylaktivisterna på vänsterkanten för länge sedan. Men det är ju inte det som gynnar den djupa staten. Alla asylaktivister är ju liksom inte ruttna. Va? Det går inte att lura alla på det viset. Det är för stort, läcker då alltså. Ja. Den som har besökt sydvästra USA och sett hålen i muren och korsen i öknen vet att tragedierna har fortgått i åratal. Det går inte att utesluta att Bidens valluften om en mer human migrationspolitik har blivit en drivkraft för människosmugglingen. Ja, det där vet jag inte om man ska ta så hårt, så att säga eh, att vallöftena, jag alla vet att det är tvärtom då, det kan ju möjligtvis uppmuntra till att engagera sig i det där. Men, men jag skulle säga så här, och om nu till exempel det går, ut, går ja, säga, ut på att, som man sa i Sverige, att det går ut på att importerad mm. Ja, då, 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 är, då är ju motivet ett, ett politiskt mål, den politiska makten alltså. Och, och, och det ska man nog inte heller glömma bort i det här. Helt enkelt. Nej, det är det. Nej, idag är det hysteriskt varmt istället och jag har inte feber. Nej, nej, nej. Jag mår jättebra och sov jättelänge i natt. Så det är inte alls det. Ja, Demokratiska lokalpolitiker som New York borgmästare Eric Adams har länge försökt slå larm om hur amerikanska storstäder belägras av asylsökande. Så sent som i slutet av januari fick Biden ett brev från nio demokratiska guvernörer i Arizona, Kalifornien, New York, Colorado, Illinois, New Mexico, Massachusetts, Massachusetts och New Jersey och Maryland. De krävde krafttag mot den humanitära krisen. Oh, oh. Det är väl det som är skillnaden också i det här att de har i grunden då en konstitution som går att stå på i det här. Vi har ingenting. Nej. Mm. Och, och Vi har haft fred i 200 år. Nu har inte de haft krig där på, på rätt länge skärs så att säga. Men, men de har inte samma genom institutionaliserade korruption som vi har det är helt säkert. Vår är 1600-talet då, då fanns inte ja. USA överhuvudtaget. Och precis som du säger hela skillnaden är konstitution Ja. Menar, nu... det, det får folk med sig där borta ifrån, från oh, ja modersmjölken. <här> även om de kanske inte förstår den fullt ut så vet de att den finns ändå. Det är nu Uh, nu är emellertid Joe Biden beredd att skärpa politiken. Vid torsdagsbesök besök i Brownsville, Texas, vände han sig direkt till Trump och vädja om en uppgörelse. Han uppmanar också Republikanerna i kongressen att visa lite ryggrad och, och, och klubba kompromissen om migrationen som förhandlas fram under de senaste månaderna. För att det åker han alltså ner till gränsen nu då. Och, och när man ser filmen där på honom när han går, då vet jag inte om det är uppmuntrande Alltså. Följ mig, ja, det går ju inte knappt, alltså. då går alla in i varandra. Och Så, vet, <laughs> det, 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 det är knappt på stället marsch. Alltså. Ja. Det, är, ja, det är inga 112-114 steg per minut i alla fall. Och steglängden är inte imponerande. Nej. Ja, enligt uppgifter bland annat CNN överväger Biden nu att begränsa i alla fall, asylrätten genom en presidentorder, en som skulle väcka hård kritik bland de progressiva demokraterna, som redan har omfattande invändningar med Vita husets hantering av gasakriget Han har sagt att han ska, kan stänga gränsen om kongressen enas om ett migrationspaket. Och, och det var en, det är en lite klumpig piruett av presidenten då. Och det här initiativet i förhandlingar kom från Republikanerna och, och ja, Biden och Demokraterna tackade jag för att säkra bistånd till Ukraina. Eh, då då. Och, och sen uppmanade då Trump istället att utman eller partikamraterna att stoppa uppgörelsen för att behålla migrationen som en vinnarfråga i presidentvalet. Eller kanske sätta stopp för pengaflödet till Ukraina. Jag vet inte. Mm. Då tvärvände republikanerna i alla fall. Så står det i Dagens Nyheter då. Alltså. Och, och ja, sen får man ju tolka det som man vill helt enkelt. Vad i det här? Jag, och, jag tolkar det som att det inte är så roligt att beskriva verkligheten för dem nu. Nej, det, det verkar det inte. En annan, så man kan, en, annan, en annan grej man kan utlösa det tycker jag, det är ändå att eh, nu går de på Biden, vilket betyder att han har beträtt vägen till det 25e så det börjar visslar om det. Ja, men det kan man säga. Ah, han, han, är, han är liksom inne på det nu. Ja, det är det, det, det vad jag mm, kan få ut av sådana ja. där, i övrigt resonemangen och sånt sen, i de här, det... Sen gäller det väl att hålla liv igen så länge som möjligt då. då. Antagligen. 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 Det kanske går att skyffla in någon annan om han... Som ser likadan ut. Man vet, ja, man vet ju inte. Alltså. I Sverige tvingades de stora partierna göra en U sväng hösten 2015 och bråkar fortfarande om vem som bar det största främsta ansvaret för flyktingkrisen. Att Joe Biden och Demokraterna gör samma misstag så många år senare är svårt att förstå. Ja, det beror ju som sagt på i vilken kontext det här sitter. Mm. Sammanhanget kring det här, hur ser det ut alltså? Och det, det ser inte ett dugg annorlunda ut. Det är fortfarande den djupa staten som styr alltihopa. Det är ingen annan. Det är bara det att det är lite tydligare att se nu. Mm. Faktiskt. Ja. Och Jimmy han gör det mycket enklare nu. Alltså. Han vill utvisa enskilda personer och han vill ge regeringen mer makt. Och... Ja, jag, jag har sagt det förr, jag kan säga det igen, det här landet har fan gjort så förtjänt av honom som statsminister till slut. Ja men så kan man ju säga. Vi får väl se. Ja. Mm. Men då kan jag ju säga... Så... Ja. Men det, det kan han väl få vara då, då, men då måste det ju finnas ett kommunikationsråd också då. Ovanpå, jag tycker det verkar bättre med, med, med att göra sig av med monarkin och, ja, och så vidare. I det här, verkar mycket smartare. Mm. Mm. Men det gillar ju mm. gilla inte Jimmy han ska göra sina jävla knätoffsar Hur som helst, nu, nu ryter han ju i alltså. Och, och, mm. För det är ju otvivelaktigt så att det finns importerade element som, den här, som är här för att destabilisera. Alltså. Motsvarande, det, det är inte bara ukrainare då, utan det finns ju alla möjliga. Men då, eftersom legionen är uppe så kan man säga så att det finns ju rätt många människor som ja, kan tänkas. Och, och ska de välja liksom att bråkar någonstans så kan man väl säga så här 200 års fred i ryggen. Det, det är liksom det, det. är något tacksamt motstånd tycker många. Ja, men så ungefär. Ja. Ja. Vilken befolkning kan vara lättast att mobba, råda, ja, ja. På, Påpundade barnsoldater i Afrika som räknar med egen livslängd på under 16 år. Liksom. Mm. Ja. De, de tror jag inte de vilja tjafsa med så mycket. Det är så. Det, det är fullkomligt oberäkneligt, det är som att bolla med ja, osäkra handgranater. Liksom. Mm. Nej, de är med, då vet man att de smäller. Man vet ja. ganska väl när de gör det. Du vet ofta hur lång tid det är från då sprinten. Ja, ja, men du förstår vad jag menar. Det. Ja, för så precis så menar men ja. Jag håller med. Och, och, och här, ja. det är Vladimir Putin han ja, säger att det inte är Ryssland som har startat någon konflikt i Ukraina. Men som han har sagt åtskilliga gånger, vi kommer att göra allting för att få det här att ta slut. Och Vi kommer att radera ut nazismen och fullfölja objektiven i den spe specialmilitära operationen. Och de kommer att försvara sin suveränitet och säkerställa tryggheten för befolkningen Ja och varför skulle de inte göra det? Det är hans uppgift som ledare för sitt land. Ja det är ju, inte, det är, det är ju liksom inte konstigare än så alltså. Nej. Nej. Och det är riktigt bra med den här eh, försvarsstabschefen alltså. Det, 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 det ska jag säga. Och Han får in en massa saker där men det känns ju inte som att auditor, Han är ju fräck också. Ni känner ju allihopa. Nej. Ja visst vet du. Den här filmen. Jag får ja, säga ja, det. Ja. Ni känner ju allihopa och det är ju en enorm så att säga komparativ fördel. Säger han då. Det är klart att det är det. Men det är ju också en jättefördel för alla vet ju vilka som är korrumperade och inte. Och, och det är klart att det, om det inte finns någon viktig människa där. Ja då är det ju som det Och, och då får allihopa mm. gå bara. Sen är det inte med det. Och det politiska etablissemanget och, och ja, samhällsnomenklaturen, samhällsnomenklaturen då i Sverige. Den är ja, vad den är helt enkelt. Jag tror att det är få som tror att det sitter många i den där kongressalen som... Men alltså, visst, det där är att vara väldigt bra alltså. Sådär. Mm. För, för någonstans, och man kan väl säga så här... Övre skiktet ner till mellanleden i, i de reguljära enheterna. Det måste nog bort för det är nästan politiskt tillsatt alltihopa. Det är så. det är allt sånt här från passikivisar och uppåt till Ska, ja, ja. den här. Men allt all, all, allt, där allt med. man har sett. Ja, det ja, ja, allt. ja, men givetvis. Det är, det är liksom ja. därför man ja, har givet, sett givetvis. det. Ja, givetvis. Ja, det ja, det förstår mycket väl. Så, så och Då står han och håller det här talet som eh, inte, ja, alltså långt ifrån dåligt, det är jättebra alltså, så. det är till och med så ledarskapsutvecklarna tycker att det där är liksom föredömligt alltså, det håller sträck hela vägen alltså. Och just det här... Sällsynt i det här landet. Ja, det det är här mycket med... intressant att titta på. Det, det där med positivt ansvarstagande jag tror jag han uttrycker det som. kommer från tysk... okay. ett tyskt uttryck som jag inte ska ge mig på att säga. För det kan jag inte ruta till jag inte hört förut. Men så att säga en, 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 en entusiasm för att ta ansvar och bidra mm. till det större goda för allas bästa. Mm. Och, och det, här, det, här, det, här, det här är såna... Det, det, man kan säga så här att om det inte skulle vara på så vis utan han i själva verket då förespråkar de här med, med vanliga avarterna då som mm. vår, tidigare, vår fortfarande ÖB har hållit sig med, men det får man också räkna in med teater. För det är så in i helvete att överspela men, men, Och han, han måste så att säga, fylla den rollen fortfarande och så måste mm. den här komma lite snett underifrån. då. Mm. Och... Eh, ja, det där var en oerhört positiv signal, signal just nu I, i, i det här utvecklingsskedet. Det var jätteroligt att se alltså. Det kan vi behöva efter den början vi hade. Ja, och han, han anför då att vi har byggt ett Bonsai-försvar alltså. Och, och mm, det kan man säga. Det är inte ja, så stort. <laughs> och, och, för, för det blev, nej, det är ju inte det. Och så blev det försvar. Det, det, det. Vi, vi slutar ju ja. ha ett försvar då. Vi hade ju en, krigsma fick en krigsmakt istället då. Oh. Och, och det kanske man ska ta fasta lite på begreppen. Där. Det här är, det är någon som är, är noga, med, noga med språket. Och Ja, otroligt bra måste jag säga. Och Då kommer vi till Elon Musk alltså. Som, eh, eh, det, här är ju fan, det här är helt otroligt alltså. Just nu vill jag leva skrev jag och, och bara rubriken är ju fantastisk. Musk stämmer Open AI, sätter vinst för mänsklighetens bästa. Inte före utan sätter vinst för. Men alla borde ju se vad fan står det för någonting liksom. Va, va, vadå vinst? Ja, ja, vinst för mänsklighetens bästa. Ja, fast det skulle ju vara vinst före. för Det är ju det, det, för det, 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 det som stämningen säger alltså. Mm. Och, ja. och, och, och Elon Musk stämmer OpenAI eftersom miljardären anser att bolaget bryter mot överenskommelsen att utveckla AI-teknologin för mänsklighetens bästa, inte i vinstsyfte. Då. Och, och, och då gör de den lite... Felskrivningen i rubriken var väl konstigt? Jättekonstigt! Ja, Jag är slagen ja. av häpnad. Enligt ansökan bryter vd Sam Altman Open AI mot bolagets ursprungliga det att tjäna mänskligheten framför vinster. Mask menar att Open AIs källkod har blivit sluten och att bolaget nu de facto blivit ett ja, vinstdrivande Elände alltså. Ja, sluten. Och, och dotterbolag till världens största techbolag Microsoft alltså. ja Konstigt. Det, ja, det är lite märkligt. Lite märkligt ja. ja. Men det, det kommer ju visa sig. Han skulle den här grocken eller grucken, vad heter den? Grock ja. Eller jag uttalade grocka Jag har aldrig hört någon uttala det. Grock Ja. ja, ja. Det kanske heter Grok? <laughs> Jag vet inte. Är det... Grock, ja, Men eh, den ska ju uttalas om med, på sarka flytande sarkasm alltså. Den är ju... Ja. <laughs> ja. Och, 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 ja. ja. Och då kommer den då alltså analysera de här nya lagförslagen från Vita huset och tala mm. om med, på sarkastiska. Mm. ja Egentligen Visst, jag det egentligen... vet redan nu att jag kommer garva när jag läser dem. Ja, ja det, jag inbillar mig att jag kanske också gör det faktiskt. Ja. Till och med det. Jag, jag drabbas av lite Göteborgs-humor här, jag vet inte. Men, men ja. en annan sak med Grock också tydligen det är att eh, det, det ska, Den ska komma som funktion på X tydligen som, ska, som sammanfattar trådar. ja. Det kan ju också <laughs> ja, det, ja, men ja, det, det kan ju ja. vara trevligt för dem som håller på och, och trollar så där. Mm. Mm. Ja. Det där kan bli skoj som är och, och Det roliga med det här är att eh, troll inte förstår. Det finns ju seriösa... Se, alltså, eller vad man ska kalla det. för. De, så. Ja, det finns ju de som verkligen tror på det. De, de, så här, ja, ja, så de alltså. finns också. Ja. Mm. Ja. De får inte betalt. För nej, de, nej, de, de, nej. de tror på det. De är svenska. Ja. Ja, och Nato-motståndarna laddar om efter Ungerns ja. Och, och Det handlar om Miljöpartiet och det handlar om Vänsterpartiet. Och, och det där är ju lite konstigt, för vi vet ju alla då att, numera att ja, det här med Miljöpartiet och klimatförändringar, det verkar vara sådär. Det var någonting med eh, någon månad där, va? någon, några månader, någonstans. Några månader. Och, och, någon månad där var full i bensin. Ja, Saturnus. Han frågade ju då lite syrligt då, eller, så sådär, <laughs> och, och, om det var mycket dinosaurier där då? då? Om de fanns fortfarande rent ja. utav? Ja. Ja. ja, men vad han inte förstår helt enkelt är ju att det är därifrån rymdödlorna kommer. De dog ut på grund av klimatförändringar på grund av sina egna aktiviteter på Titan. var tvungna att lämna. De lämnade ju driver då döda dinosaurier eller rymddödlor. Jaha. Och, ja. och så kom de hit till jorden. Och Hur då menar och du? Allt det här. Alltså och, ja, de, dinosaurierna? Och rymdraket. Ja nej Jaha. ja Jaha. Sen kom de hit och inte de de åkte någonting. Sen, sen, sen dess har de dessutom då försörjt den här planeten med flytande kortet. Mm. Genom att dö och styra och leva bakom kulisserna de har skapat för oss att vandra i. Jaha, ja, ja, okej då förstår jag. Ja. Ja, det, det... Men, men ja, hela, res plått. hela resonemanget är i alla fall grundat. eller fotat på att man inte erkänner den djupa statens existens och därför fortsätter att splattra i vänster-höger-kulissen eftersom den egna korrumperade ideologiska grunden är borta med vinden nu med ljuset av verkligheten. Och, och därför gör då Miljöpartiet, som inte har någonting att komma med längre, och, och... Ja, det fossila bränslen och så vidare. Och så vidare. Ja, det, det är en sak. Och de börjar bli fossila. Ja. Men, och och planekonomiska professorer har fortfarande inte fått jobb så vitt det är känt. De går fortfarande och är arbetslösa. Ja, precis. ja, och, och, ja. Två partier, både Vänsterpartiet och Miljöpartiet, höll fast vid sitt motstånd när såväl Socialdemokraterna som Sverigedemokraterna svängde i NATO-frågan våren 22 efter Rysslands fullskaliga anfall på Ukraina idag. Idag accepterar både VNP och riksdagsmajoritetens vilja. Nu formulerar de istället en agenda för att verka som kritiker inom ramen för det svenska medlemskapet. Och till det ska jag väl foga då att jag är inte per se, då, eller per definition, i alla fall, emot det här att vi ingår i en försvarsallians. Mm. Men de här försvarsalliansambitionerna, de tror jag inte ska riktas länder emellan främst, utan jag tror att det ska vara så här att den gemensamma resursen ska tillgodose behovet av upprätthållandet av de enskilda nationella intressena för att ingå i den här gemenskapen. Alltså en överstatlig organisation som ja, så att säga, verkar för allas bästa, som AI mm. ungefär. Och Det tror jag absolut är en bra idé alltså. Och, och ja. Om alla är med i den organisationen, ja då lär de inte kunna kriga sinsemellan i alla fall. Det är helt omöjligt. Det är ungefär som om Ryssland hade fått gå med i Nato. Då hade det liksom inte blivit något militär någon, någon marknad för militärindustriella komplex och så vidare. Och det här ska man kanske komma ihåg, det är i, inget dåligt med det där i, i sig då? Nej med, igen, alltså, med, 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 vi har samhällen, samhällen ja. måste organiseras. Idag ja. har vi Men frågan är om det ska organiseras för att möta ja, visst, andra länders väpnade våld. Mm. Det är nog bättre att ha ett större internationellt samfund med större muskler för att stämma i bäcken. men då kan vi alltså inte ha en global djup stat som sätter sin enskilda vinstmaximering i första rummet. Det är ju det som är poängen och problemet. Ja alltså Felix, skulle du kunna fråga sig varför finns det inte så racket i alla? Här, eller? Och svaret är jo det gör det. Ja. Så varför, varför räcker det då inte till alla, för det är ju uppenbarligen inte så stor det är? Vad fan kan det bero på? Ja. Ja, och första stridsfrågan är avtal om försvarssamarbete som Sverige tecknar med USA strax före jul. Avtalet öppnar för större amerikansk närvaro i Sverige med både trupp och material Enligt regeringen är det en nödvändig förberedelse för att de två länderna ska kunna samverka effektivt inom Nato i ett skarpt läge. Eh, innan avtalet träder kraft ska riksdagen säga sitt. Och, och ja, eh, det är ju liksom inte mycket att be för. Ska vi komma till rätta med den djupa staten så måste vi ha förvaltningsassistans. Och, och det vet regeringen också. Och, det jag hoppas jag ja, ja, precis. Och Det är därför det finns regeringen och Sverigedemokraterna. Och, och mm. Det verkar ju som att antalet sverigedemokrater som förstår det här är, är, är starkt begränsat. Så det kan det man väl jag. säga. Ja. Mm. Och antalet Sverige demokrater som aktivt upplyser befolkningen om de här förhållandena. Det är ännu mer reducerat, kan vi säga. Det är svårare också. Mm. Ja, och, och Hanna Gunnarsson anser att det här avtalet ger amerikanska militärer alltför långtgående befogenheter. Och exempelvis ska de som begår brott här i första hand hanteras under amerikansk lag. Ja, jag undrar om någon har tänkt igenom det här. Jag tror inte man ska ge sig in i det här med svensk lag. Alltså. Det verkar vara lite dumt. Ja. Tycker jag nog. Ja. Det handlar trots allt om det svenska rättssystemet. Det har gjort ganska länge sedan. Det, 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 Man kan säga det är ganska länge sen det offentliggjordes att det handlar om nu. Ja, det måste man väl ändå ja. säga. Mm, det borde ju för de flesta hunnit fram till nu. Då. Ja, det kan man tycka. ja, det kan man ju tycka. Mm. Jag tycker det i alla fall, vi, vi, vi säger så. Men vi, vi... Tyvärr, ty tyvärr tycker man fel i många fall, men det, är ja, gris, ja, ja, det. Ja, ja, precis. Alltså. Mm. Och En annan brist i avtalet är att det inte reglerar då frågan om kärnvapen på svensk mark. Och kanske beror det på att förståelsen för svensk delaktighet i kärnvapenfrågan är ungefär lika stor som förståelsen för varför de där två Stockholmsbyråkraterna var med när Savanna byggdes. Savannah, ja. Vad gjorde de där? Ågestaverken, vad var det för någonting? Cirklarna sluts. Cirklarna sluts alltså. Ja. Mm. Det, jag kommer att tänka på det. Jag gillade Salte Wille jävligt mycket också när jag gick gymnasiet. Salte Wille? Det, det var någon jävla sjöbjörn. Det var lite som Svarta katten. Mm. Jo, hade jag varit... hade... Ni, hade Nej, ingen... inte, ni hade bara Svarta katten till sjöss va? Nej, vi hade nog inte retusen. Svarta katten. Men den här svart... Vad hette den? Svarte Ville? Va? Salte Ville? Salte Ville? Nej, Sal eller det. Salta Ville kanske. Salta ja, ja. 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 Jag har aldrig varit någon större gött i göttigris. Inte jag heller, men alltså, man måste ja, ja. ju bjuda till. Lakrits har vi alltid gillat. Så... Ja, ja. ja Lakrits heter det för övrigt. Lakrits. Det står väl inte CK? Jag säger väl hur jag vill, jag bara ja. förstår du inte vad jag menar. Eller? Nej, nej med flit, flit missförstår <laughs> jag någonting med varven. Helvete vad varmt det blev. ja, ja. <laughs> ja. Både Vänsterpartiet och Miljöpartiet kritiserar kritiserat nuvarande som förra regeringen alltså. Och, och, ja, exempelvis har kritik mot ja, Turkiet och för bristande demokrati tonats ner. Ja. Nu när Sverige blivit medlem i det hög tid och höj, rösten anser miljöpartisten Emma Berginger som därmed ja, kommer inte alls för arga. någon i Turkiet. <laughs> <laughs> Men alltså... ja, man vet kanske ingen i Ungern heller. Man vet. Nej, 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 nej. Det minskar ju definitivt incitamentet för att både Turkiet och Ungern ska enas. Det <laughs> inget visst agerande i förhållande till Nato, så kan vi säga. Mm. Ja, vi, vi vill att Sverige driver på för demokratikriterium. Eh, inte minst alltså, Turkiet och Ungern ska eh, bli utsatta för det svenska demokratikriteriet. Ja. ja. Ja, Det kan inte. gå fel? Ja, Det vet inte jag. Alltså. Ja. <laughs> jag tycker det är smått fantastiskt. Mm. Ja, och det här med Donald Trump och det här valet som ska slå in här som vi har tjatat om i hundra år. Det, det kommer liksom bara närmare inflektionspunkter För nu har Illinois bestämt, då, eller en, en domare i mm. Illinois i alla fall, att han får inte finnas med på valsedlarna. Men det här ska ju behandlas i Högsta domstolen federalt, alltså, så vi får väl mm. se vad det landar. Men nu har i alla fall domstolen i Illinois ställt in dojorna där då, här. Och så får vi se vad det eh, innebär för dem sen då. Mm. Mm. Det, det kan man ju säga att vi blir avgörande för Ja. Det kan bli tjänsteutlysning där var det lider alltså. Ja, det är lite diskbänkskänsla på den här. Ja. Mm. ja, som sagt. Och eh, under de kommande veckorna kommer Grock sum summera <laughs> ja. de här eh, lagarna. Mammutlagarna, mam hela Ja. Och och givetvis, är ja, det är också så jävla systematiserat och alla såna här grejer det är ju såna här luntor med papper. Det finns ju inte en människa i hela världen som har så sin tid orkar lust att läsa. Det. Nej, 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 nej. det måste du få betalt helt enkelt Det går inte att ja. tänka sig. Vad konstigt. Ja. Att det är så. Och så kommer en lite deprimerande grejen här som jag skrev i morse mm. Nu börjar det kännas som att det snart ska komma snyftvalser om flyktingar från Ukraina. Mm. Och... Ja, bjud in nazisten som står på farstukvisten, Kenneth Udlund. Reklamjinglarna <laughs> är klara, Kenneth Udlund. Ja, i det är svårt att garva åt det men fint tack för det alltså <laughs> <Ja, laughs> den. Det har vi gjort förr så att säga. Ja, Nu ska man vara jävligt försiktig med vad man önskar sig och som man inte har tänkt mm -hmm. önskar sig saker som man inte har tänkt igenom ordentligt. Alltså. Och som mm -hmm. sagt det här med, med ett skyt, pansarskytte in med krigsskadade folk i 50 plus ålder där och som har inte har gjort annat än krigat i hela livet. Eller de senaste 40 åren i alla fall. Ja, mm -hmm. det, det är sådär alltså? Ja, Nu är sådär. Ja, mm. Ja, faktiskt. Nu ska vi öppna våra hem igen, tycker Hagström. Ja, det kan man ju säga. Ja. Mm. ja vi får se, som sagt då. Men det där är... Mm. Ja. Det är ...roligt. Nej. Det är lite sådär faktiskt. Men samtidigt igen som sagt när man ser inte minst vad som händer i USA då med flyktingar och sånt där. Mm. Och som får någon att tro att vi ska slippa undan. Nej det vet inte jag alltså. Mm. Det vet jag allvarligt talat inte. Det finns ingen som helst anledning till det. Ja mm. det där är otrevligt. Men, det... Men det är som det vi har utsatt Gud och hela världen för det där för att tjäna pengar på den falska solidaritetens, på den falska solidaritetens humanitära altare. Mm. I 200 år. Det är en rejäl hög på det altaret. Ja men det kan man väl nästan säga, ja, tror du inte visst. Och fler ska upp på. Ja. Härligt, härligt ja. Eh, Scholz han tänker i alla fall inte skicka några Taurusmissiler alltså, på grund av bristande förtroende för Ukrainas eh, regim säger jag. Ja. Så låter det nu alltså? Ja, mm, det, det där går gränsen alltså. Mm. Och, ja. Han litar han inte på att de tänker skicka in dem på Rysslands territorium helt enkelt? Mm. Nej, han gör nog inte det. Mm. Undrar vad det är, kan bero på. Ja, jag vet inte. Han märker i alla fall eftersom han är uppenbart helt ute och cyklar i valsammanhangarna också. Mm. Så förefaller det ju märkligt att han fortfarande hålls vid liv alltså. Det är nästan som det finns en tanke bakom det. Du. Nästan. Ja, lite i alla fall. Ja, ja, något. Ja. Mm. ja. Finlands representant tycker att det är helt okej okay att, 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 att skicka in, skicka mot ryskt territorium sådana här då. Mm. Men inte Tyskland, de är oroliga för att dras in i krig mot Ryssland. Ja. Ja. Och jag delar faktiskt det, att finnarna tycker det är helt okej okay att bara traska på och banka på ryssen och använda mm. våra våpen. Inga kympar. Jag får nästan intrycket att det är lite för dumt för att finna till och med. Mm. Mm. Men Finland så åker ju vår och det är dumt nog för att vara Ja men så kan man ju säga. Ja. Ja ja. Ja. Theodor 16 får inte sin medicin. Han var ju vaken över en vecka. Det verkar finnas annat i det där. Det kan inte bara vara tjack liksom. För då... Nej det är som så alltså hade det varit det så hade du förklarat om han hade åkt ner i en Ja Men han har ju inte... Men jag vet inte de säger att folk reagerar olika på det där. Jo sånt. men alltså det känns ju som att, menar du att de skulle redovisa allt de har i sådana grejer? Ja, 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 mm. ja. ja, annars jag menar, okej, Ja, jag vet inte. Ja det... Mm. Mm. Ryska... Och när det är som det är och... Ja, det verkar som att... Eh... Ja. ja Det verkar vara tyska militären, det verkar, verkar finnas falanger där som springer runt och ja, håller på att konspirera på något vis. Mm. Och, och det verkar inte så lovande. Nej äh. Det är länge, inga bra nyheter. Nä. Äh. När det sitter tyska militärer och diskuterar om att spränga Krimbron. Äh. Och nya beräkningar. Fortfarande flera miljarder fart olja och gas på en norsk sockel. Det verkar precis som att det är inte Det är väldigt jävla många. <laughs> det kanske det. inte är så fossilt, då? <laughs> Nej, det kanske inte är det. Ja. Nej. Och det kan Jag ju visst. vara då. Abiotiskt heter det visst. Okej. Okay. Ja. Är det ordet för naturlig... Ja. ...omställning? Mm. Och ryssarna sa det för, jag vet jag, 20 år sedan. Åtminstone. Att det inte är dinosaurier? Att det inte är dinosaurier, precis. Det måste vara varit längre tiden så Ja, ja, men jag hörde det från ryssar då. Ah, då. Ja, för när jag ska ärligt säga att alltså, fram till jag bara tänka på det så tänkte jag aldrig på det. Men så fort man bara mm. tänka på det så förstår man ganska omgående att Nä. Så det kan nog inte på ändå. Men, men jag kommer ju ihåg att jag fick lära mig att det är fan. Absolut. Det tajtar till sig med Venezuela och de har ju fått en där, dit en tankbåt då med rysk gas. Nej, inte till de, alltså, dem utan men, men, men... ja... Nynäshamn. Nynäshamn, ja. Som är kopplade till Vännäs Ja, lite så. Ja. <fört> Något. Ja, lite grann. Ja, ja konstigt. Jag lastar i kurrar som en gång asfalt upp till Nynäshamn. Ja. Det ligger all alldeles ovanför Vännäs villa. Ja. Var det roligt? Var det fint där? Ja, absolut. Jag är, ingen, jag är ingen fan av värme, men det var en behaglig värme där nere. Hela västlinjen men det är ju havsbrist mm, mm, ja, Det var gott Det var gött ja. Men det är klart, lasta 30 000 ton asfalt där nere. Det var inte så kallt. Ja. Ja, jag frusit. Det gick. <laughs> <gött. laughs> ja. ja. Anna-Lena Laurén är mm. numera tidsenligt anpassat dubbeltydig. Faktiskt den här också den laurenska Louren, analysen och än så länge har Ryssland knappt alls reagerat på att Sverige går med i, i Nato. Putin nämnde det svenska medlemskapet bara i förbegående i sitt tal på torsdagen. Sannolikt kommer Kreml att svara med konkreta hämndåtgärder. Eh, jag tror inte man ägnar sig så mycket åt hämnd i de här sammanhangen, men det får väl stå för henne då. Och och beskriva. Konkret är nog blir man hämnd. Med hämnd vet jag inte om det är någon större idé. Sådär, alltså. är nog inte så känns Vad är det, det de ska styr. hämnas för? Liksom? Mm. Ja, och det har inte så då har man inte så mycket av val då, säger hon. Putin inledde sitt tal till duman igår då och federationsrådet med att utslunga sina vanliga hotelser. De väljer ut sina mål för att slå till på vårt eh, territorium. De väljer ut sina mål för att möjliggöra att kunna slå till. Det saknas någonting i Men hon menar liksom att hon, de måste kunna befinna sig på någon fysisk plats för att kunna slå till på deras territorium då, mål på deras ter ryska territorium då. Men, men i alla fall. Var kan det göra det mest effektivt? Det talar om att skicka NATO-trupper till Ukraina. Vi minns hur det gick för dem som försökte skicka trupper till vårt land. De bör förstå att vi också har vapen som kan slå till på deras territorium, sa Putin. Han avsåg då den franske presidenten Emmanuel Macron som nyligen, som nyligen öppnade för möjligheten att skicka trupper till Ukraina. Och nu har man alltså, snabbt efter förra myset då, har man, tog man fasta på det vi sa där då, att eh, det är faktiskt möjligt att använda främlingslegioner. Jättesvårt att räkna ut det faktiskt innan de sa det. Mm. Och, och vad, vad mån bliva liksom. Mm. Att Sverige och Finland har gått med i Nato nämnde han bara i förbigående. Eh, ja, det står helt klart att Putin anser att han har sagt sitt om saken. Budskapen har hela tiden varit detsamma. Sverige är bara en bricka i ett spel utan egen vilja. Ja, det är klart hon skriver så. Det är precis så mm. man ska skriva då. Och hur är det då egentligen? Ja. Men Sverige kommer att få sota för sitt beslut. Ja, det är inget snack om den saken. Och, och, för det är just inte så att Sverige är bara en bricka i ett spel utan egen vilja och det spelar ingen roll. Nej, det, det är allt annat än det alltså. Och det är därför vi får sota för det. Hur? Att Putin inte säger en del av hans sätt att fungera. Ja, det är klart. Han vill sprida osäkerhet genom att vara otydlig. Ja, jag vet inte. Och nu har inte hon stor militär erfarenhet, garanterat inte. Men överraskningsmomentet borde hon rimligtvis känna till efter att ha sett ett och annat mys i alla fall. Mm. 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 Putins svar i Finland var klassiskt. Hotelserna uttalades långt innan landet blev NATO-medlem. När anslutningsprocessen var avslutad teg Kreml. Ja, ett halvt år senare börjar man skicka migranter utan Schengenvisum över den finska gränsen. På cykel? Ja. På cykel, ja precis. Ja, men ja, jag vet ja. mm. Det är sannolikt att Kreml använder samma metod mot Sverige. Ja, det kan man kanske säga. Och, och vem vet, det kanske är rakt av de skickar hit då. Mm. De kanske har egna där som har ställt till ofog och grejer. Och, och då skickar man hit dem istället. Ja, de kanske, för det är väl inte så att Sverige har uppmuntrat att finansiera dissidenter i Ryssland? Nej, för då hade någon sagt det. Då hade ju någon sagt det, eller mm. så de, har, de har inte en... Jävla skock som de enkelt kan säga till. Ja, mina, her mina herrar, för det säger de alltid. Ryssar säger det alltid så då när de pratar svenska. Okay. När de ska skoja till det drar de alltid till med. Ja, mina herrar. men Så, är de så jävla löjligt, så är det inte klokt. Alltså. Ja. Och, och gör era insatser. man bara Men hur som helst, det är ju ja och, och, eh, jag vet inte, det, det där känns ju som att det, det är liksom upplagt för att de ska göra sig av med sina... De, här, det, de där herrarna har, har en insats som heter så här, här har ni ryska straffrättsliga påföljder för, att, ja, för högmålsbrott helt enkelt. Det, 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 är där, det är där borta. Den andra är så här, åk hem till husse och, och bo där på hans bekostnad och kom inte tillbaka. Va? Det, det liksom, ja, och väl där ska ni göra som ni blir åtsagda. Ja. Och vips så fick vi en sån här skock till på oss. Då har vi Främlingslegionen, ja. Vi har de där, vi har Blackwater, vi har... Eh, ja, ukrainare såklart. Liksom. Men, men ja... ja men det blir fantastiskt, det blir liksom en smältdegel av sånt från andra länder som vi har uppmuntrat att destabilisera i de länderna. Skulle det kunna vara en liksom... En lagom skulle kunna rättvis vara den... behandling för oss. Åh, skulle det kunna vara den sista kitteln för andra typ av människor? Mm. Skulle vi kunna bli det? Mm. Ja, det är en otrevlig tanke. Men... men det ser ju ut så på mönstret. Det går att resonera så åt det hållet. Ja. Om vi bara har gjort det hela tiden på alla andra platser och ställen i hela världen. Vad vill då hela världen göra för oss? De vill gärna lämna, till, lämna tillbaka våra mm. fina gåvor till dem. Man får Varsågod, man heller, man slit dem med hälsan. Mm. Ja, Det är er väl förunnat. Ja. Mm. Men jag, jag tror att det är jätteviktigt att göra klart för sig hur grunderna till de här problemställningarna ser ut mer att skri, skrika på att, att det syns för mycket ja, utlänningar på gator och torg. torg alltså. Jag tror att det är meningslöst. Hyfsat, sa du. Ja, och börja prata om svensk kultur. Ja, vad är det för någonting om vi har ställt till det där på det viset? <laughs> Man kan ju börja med att vår kultur är överhuvudtaget. Och det... Ja det kan man göra men det är en annan diskussion. Här nu. Mm, det är alltså sannolikt att Kreml använder samma metod mot Sverige. Det vill säga först tiger man och sen oh, visar man sitt missnöje med hjälp av konkreta hämndåtgärder. Ja, mot Sverige blir det emellertid svårare att hitta på nya idéer eftersom Sverige saknar landsgräns med Ryssland. Kreml kommer troligen, troligen främst att fortsätta med vad man har gjort hittills. Spionage, kränkningar av luftrum, små nålstick för att Sverige ur balans. Jag tror att överraskningsmomentet helt, har helt annan eh, tyngd än vad hon tror i alla fall. Det kan jag säga. Mm. Jag tror dessutom hon producerar var svenska. Det finns inget som Sverige kan göra för att hindra Ryssland på förhand. Det gäller bara att vara förberedd. I tisdag ska ett tiotal maskerade män ha kastat in plastpåsar med vad som liknar ko över muren till svenska ambassaden i Moskva. Och, och ja, Det är ungefär nivån på svensk IQ det man markerar där och dessutom är det svenskarna själva som har tvingats göra det. Så det är bra med det. Ja, huruvida är det är ett svar på det svenska medlemskapet i Nato är svårt att säga. Polen som är NATO-medlem sedan 1999 fick samma hälsning enligt den Kreml-allierade nyhetskanalen i Mars. Och jag vet inte, de sa ju den svenska syndafloden där och Polen har ju eh, klara problem med, med, med svenskinfluenserna. influenserna det är helt säkert ja. Och det är det ju gammalt alltså. Ja, Det är tillbaka ja, ja, till 1600-talet. Det ja. har nog lite grann att göra med de här papperna som Tucker Karlsson fick av Vladimir Putin vid den här intervjun. skulle du kunna ha, vet du? Mm. det Inte skulle, skulle du kunna vara. Det skulle det kunna vara. Ja. Så kallad Gopniki alltså. Är småbanditer utnyttjas ofta av Kremls mellanhänder. Svenskarna skulle aldrig göra så nämligen. Mm. Det när man maskerade männen som kastar in säckarna är i vart fall ett säkert tecken på att det inte handlar om något uttryck för spontant folkvilja. Eh, ja. eh, ungefär som alltid det är i svenska sammanhang i det här. År, då. En stor del av den här sortens små nedriga operationer görs därför att det har kommit signal därför att det har kommit signaler uppifrån, att, att de är önskvärda, det betyder förstås inte att de är uttänkta uttryckligen av Kreml jag alltså, jaha, det är så? Alltså, hon säger att det är så, alltså. fast det är tvärtom då? Det är Sverige som gör så? Det är Sida som säger att det här vore bra om ni ska få de här pengarna? Mm. Ja. Rysslands försök att skapa en flyktingkris i Finland ledde till att Finland stängde gränsen mot Ryssland helt och hållet. Detta var inte nödvändigtvis ett problem för, ur Putins eh, synvinkel. Finlands svar bekräftar det han säger till sin hemmapublik. Västvärlden är russofobisk. Ja, men men man kan väl säga så här att kanske inte Ryssland ville ha in fler ja, migrerande milismänniskor. Så kan det mycket väl vara. Ja. Det finns inga svar. Sverige kan ge olika former kan ge på olika former av provokationer som skulle få Kreml att sluta eller ryska folket att reagera. Det går bara att förhålla sig till det här som dåligt väder. Man röstar sig för att klara situationen. Ja. ja, det kan man ju säga. Och, och sen kommer statsministern, alltså. Sveriges möte med, med realpolitiken. Och den är faktiskt eh, föredömligt skriven och formulerad. den här. Det misstänkte jag, för jag har inte läst den. Den, den kan betyda... Långt, stäng, den var, det stod att den var lång. Ja. Och, och sen när man läste den så var den ju inte så lång. Okay. Det var ju också konstigt. Ja. Och den och, var för lång för att läsa så tidigt ja, ja, ja. Och, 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 och... ja. Kristersson ser, ser ju inte att de har gjort någon långtgående eftergifter och han, han tycker inte att han har gjort någonting som har varit förödmjukande varken för mig eller för Sverige. Och, och det kan bestämma ur perspektivet att det här har varit gjort för att motverka den djupa staten men det får inte han säga. Nej, det får han Det som har gjorts hittills har hela tiden varit det sämsta för den djupa staten. Det kan ingen missta sig på. Det går dåligt för den djupa staten globalt. Den som inte har fattat det nu, han eh, Befinner sig långt nere i förståelsemässig kö, liksom. eller vad man ska säga. Igen, ja. Ja. När Kristersson tillträdde som statsminister hösten 22 förklarade han att den enskilt viktigaste frågan för hans regering är att Sverige blir medlem i NATO. Och jag kan väl ge han rätt i det också. Dels ur perspektivet att ge bort jasplan och dels att man ska tömma alla andra länder på sådana här milisfigurer som vi har initierat. Och det, är ja, det Ja, ja, ja. Precis. Alltså. De ska nog tas till sin källa. Ungefär som Erdogan säga. det är någon form av terroristinkubator det där. Eller så. Mm. Ja, men, ja, men så alltså. Och då, på, så visar det ju viktigt att vi tillhör alliansen i den meningen. Faktiskt. Mm. Men kanske framförallt allt då att vi har de här avtalen med, med USA. Inte minst så, så, de, så, så att det finns då reguljär verksamhet att ta till emot mm. det här som med en ganska god sannolikhet är på väg hit eller finns här redan. Mm. Ja. Och, alltså, och på tal position om... 74. Ja, ja, och, och då ska jag faktiskt säga någonting till det här som jag inte har berättat i... Och det finns i Sundsvalls tidning och tror du inte det är någon som säljer sitt jävla stridsfordon före detta rysk då som Ukraina haft också. Ja. Vad det I Sundsvall. Mm. Okay. Mm. Jag höll på att dö liksom. När jag såg det. Mm. Och <laughs> det är en annons på att de säljer Ja, ah, nej, det står en artikel om det. alltså. Så den är i 14 ja uh -huh. eh, ah, det... det är inte ens en annan det blir en artikel. Och sen då en, fi en filmklipp på när han kör med den där då. då. Och det fattar ju vem som helst. Den där går inte att krocka med. <laughs> <laughs> de behöver inte ens skjuta. De har att köra liksom. <laughs> <laughs> ja. Ja. Så där ja. alltså. Ja. Sådär, ja. Och nu kliver vi alltså snart in i den här försvarsalliansen. Vi, ja, vi får väl se hur det blir med den det där. Stoppet som inte var något stopp längre som ja, och sen hittade jag hittade. Ändå denna... är det stopp. Ja, jag vet inte. Vi får se helt enkelt. Ändå Men jag, jag är inne på att det är nog bra att vara med i Nato ur flera perspektiv just nu. Men, men det får vi väl se. alltså. Det har ingenting att göra med det här historierna om Ryssland. för Det är liksom inte, det är inte aktuellt. Alltså, så att säga. Mm. Ja, det får vara förespeglingen helt enkelt. Men det finns en verklig del i det här också. Det är att de här äh, milisförbanden eller paramilitära enheterna alltså. De finns fortfarande. Vi kan som sagt inte ha sådana på driven i det svenska civilsamhället. Det kommer inte att fungera och inga andra länder vill ha det vi har ställt till i deras länder kvar hos sig. Det, och, det finns inga civilsamhällen och som vill ha och Det är ju i, precis i som Donald Trump säger. Att man har alltså tagit uh, fångar och, och allmänna missdådare alltså. mm. och, och mm. gett dem reskassa och, och, och biljett. Men det är, så, på så är det ju här också då, eller det har ju vi också gjort och sett till att andra länder har gjort så. För att de ska åka till Ukraina till exempel. Men alla de här människorna samlas ihop och de ska kvarstanna på platsen, tycker ju Vladimir Putin i Syrien till exempel för länge sedan redan. Och, men nu när det här ska ta slut, då ska ju de rester som ändå finns kvar, de ska ju ta vägen någonstans. Det går ju liksom inte att hålla igång kriget där bara för de där... Nu måste man liksom krympa kitteln då samlar man ju ihop dem någonstans. För att göra det här. Och, och jag tror att det, det, den slutsamlingspunkten tenderar nog att hamna rätt nära kärnan för planeringen. Det verkar ju logiskt ja. Mm. Mm. Det sägs ju dessutom att man får vad man ger. Det är bara en fråga lång tid det Det kan ta några hundra år. Men ja, då är det kanske frågan om vad vi har gett? Mm -hmm. Det blir ju frågan. Mm. Och de flesta är ju tyvärr omedvetna om vad Sverige har gett i världen. De ja i alla sykelen. fall svenskarna. Ja det var främst som jag syftade på. Ja. Mm. ja. Det är som det. Och NATO-flaggan är hissad i Strömsalen i den ny, nyrenoverade Rosenbad. Ja. Ja, ja. ja du ser. Jag tvivlar inte på att det här kommer att ske, men exakt vilken dag det blir kan jag inte svara på. Men alla stora besluten är fattade säger han och det, det, kan säkert, det stämmer säkert också. Så, så vad, händer, vad tänker du om att Ungern ännu inte har gjort de sista underskrifterna? Att de råkar bryta president mitt i allt detta. Och det kan ju, så att säga, man kanske behöver dra ut på det här på tiden ganska lång tid för att få ihop resten då. För det här handlar ju om det amerikanska valet i november. Så, så det här kan ju behöva dra ut en bra stund på tiden. Och då kan man ju ja, ja, ja. rent så att säga, formellt juridiskt behöva längre tid. Och, och handen på hjärtat så ska vi väl inte säga att vi känner oss särskilt färdiga med folkbildningsinsatsen hos den, e så, den egna svenska befolkningen. Det gör inte jag i alla fall. Jag börjar just inse att det är, den är ju knappt påbörjad. Ja men det är ju lite så det är ja. liksom. Ja. ja fan. fan alltså. Mm. Och, och man kan väl tänka sig mm. så här, det måste ju finnas en, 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 så, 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 en, en, en reguljär kontingent från svensk sida också i det här sammanhanget. I, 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 ja i ljuset av hur det här resonemanget förs, om det skulle ha bäring på verkligheten. Men jag vet inte hur mycket det blir kvar av det vi har. Va? Vi är nere på lägre nivå, liksom nästan värnpliktsnivå. Där nere, där handlar det inte så mycket om att fatta beslut åt det ena eller andra hållet, får man välja om man ska vara kvar eller inte. Kanske. Men, mm. Det är så liksom. Mm. Men frågan är, vi, måste ju, vi kan inte ha folk som springer i djupa statens ärende och bara för att de inte förstår vad det som händer. Det går ju inte. Nej, det är Nä. dumt. Det är just därför det är som det är. Ja, precis. Alltså. Det. Ja. Och Fick du några löften från Orban då när du var i Budapest om när det ska ske? Nej, när jag var där så hade de inte ens valt den nya presidenten. Men som sagt, jag lägger mig inte i det där med interna frågor i Ungern. Och det... Så är det liksom. Och det som förvånar... det ska man inte göra, ja. lägga sig i andra ja. inte en angelägenhet Det som förvånar honom, eh, och, och ja. det är väl inget betyg, bra betyg åt svenska befolkningen det är att Finland kunde ha den här diskussionen långt tidigare utan att den tog fart i Sverige. Och, och Det fanns en förväntan hos många om att, en, eller att den svenska ansakan skulle hanteras snabbt. Hur ser du på det idag? Jag har systematiskt sagt att varje land fattar sina egna beslut. Sverige lägger sig inte i och andra länder fattar sina beslut. Vi tar en sak i taget men vi ligger nära nu. Och vad har förvånat dig mest under den här processen? Ärligt talat så är det inte så mycket som har förvånat mig. Det, det som förvånat mig är att Finland kunde ha den här diskussionen långt tidigare utan att den tog, tog fart i Sverige. Alltså. Men, men den kom till slut och det, det var gott så. Ja... Sedan kunde både Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna i ordna, under ordnade former byta uppfattning. Och, och Ja, vi var ju liksom inte ens på... Men, men och, och för, om man ska se det ur ett pedagogiskt perspektiv så det är ju inte direkt läge att vid tiden för ja, den här specialoperationen från rysk sida tala om för den svenska befolkningen att nej, vi, vi måste nu gå med i Nato för att eh, vi har ställt till det så in i helvete runt om jorden så vi måste ha en icke-politiserad reguljär verksamhet som ska ta hand om avskrädet som kommer skickas hit från alla upptänkliga håll på jorden. Och Vår, vår egen militär är fullt upptagen med att springa i Pridetåget. Mm. Ja, nej, det, det det hade, har det, nej, nej, men alltså, det, hade inte, det hade liksom inte tagit fäste riktigt riktigt. Det hade inte landat. Nej, det hade det inte gjort. Det alltså. hade flugit. Förbi. Ja. Eh, och, och som sagt, det här är. Ja, tittar man bakåt så an, på andra länder så är det ju ingen lång tid. Varje land har sin egen tidad. Det här är också Sveriges möte med realpolitiken, säger han, konstigt nog. Olika länder tycker och tänker olika, har olika egna intressen och olika kultur, lägger jag till då, i de här samma alltså, ja, Olika kulturpsykologiska profil, profiler. Då, få, då, får man också, ja, då får man också respektera att olika länder har olika intressen som man ibland inte förstår fullt ut. så alltså kan man ju säga. Ja, Har Sverige gjort några misstag under resans gång som har gjort att det har dragit ut på tiden? Inga som jag kan överblicka. Och så kan det absolut vara alltså. Han kanske blivit åtsagd det mesta i det här. I, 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 Mad ja, I Madrid skrev den förra regeringen på en överenskommelse mellan Sverige, och Finland och Turkiet. Jag, jag tyckte att den var rimlig. Turkiet hade legitima frågetecken framförallt när det gällde PKK-finansiering som Sverige inte hade tagit på tillräckligt stort allvar. Låt oss vara ärliga med det. Ja, så tyckte han. Han kanske inte hade fattat att det var Sverige som låg bakom. Nej, det vet man ju inte. Nej, det vet man ju inte. Han kanske men bättre. nu har han ju fattat det. Ja, nu har han fattat det uppenbarligen. Sen har han sinne då, men ja, det, det här måste ju gå på, till på så sätt att det Alltså den ena, alltså, den ena le, baksidan, den ena på skalan, alltså, så, så dumt som möjligt, det är att nacka Clinton och tro att allting ska bli bra. <laughs> Ungefär det, ja, och det är så Alla andra som är ja, i djupa de har man kvar och, och alla människor i övrigt är lika jävla sneda ja. i skallen och, och, och gnäller <laughs> på att eh, Wallenberg roffar åt sig så mycket de kan och tänker inte på att det tänker de själva göra så fort de får chansen. Mm. Mm. Det, det är liksom modellen här. Ja. Mm. Och som sagt, jag har inte gjort något som varit förödmjukande för sig för, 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 för mig eller för Sverige. Att man åker och samtalat med ledaren för ett land vars beslut man behöver. Det, det hade närmast varit ett skämt att man vägrar prata med den som ska fatta ett beslut om Sverige. Och det är ju sant alltså. Ja, ja, det ja är Men må, må, någon... många liksom, ja, kör, ja, ja. kör hårt mot Turkiet liksom. Mm. Ja men han har ju just fått köpa S400-system. Verkar inte det lite misstänkt att de håller på med något som de inte talar om? Någonting kanske i alla fall, litet? Ja. Nej. Ja. <laughs> Okej. <Okay>. Bra. Ja. <laughs> <laughs> ja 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 och Ja, statsministern framhåller samtidigt att man måste stå upp för olikheterna också. Det finns ett, där det finns gemensamma åsikter och intressen kan man göra en gemensam sak menar han. Och det betyder inte att man tycker olika om alla saker. Nej, det är ju så det är också. Och, och man kan ju tycka om hans olika förehavande med adoptionscentrum, man får man tycka vad man vill, men man måste mm. hålla sig kall så till vida. Och, och när det gäller andra saker, för om man tror att adoptionscentrum och barnhandel är, är på något vis en central fråga i det här. Det är, det är som det är känslokosmetika. Mm. Alltså en sarmat missil. Det går åt lite barnhandel för att komma upp i, så att säga, de, I de, siffrorna ja, de praktiska skadeeffekterna. Man, man får tänka på vad som är större och mindre i det här. Jo, som och man, vanligt. Och det, om... Ja och nu, mm. om nu har han barnhandlar, för vi kallar för det för vi är inte så imponerade av det han har gjort här i år. Men om han säger att ett plus två är lika med tre så är det, jaha. det, är det ju så. Ja, man Ja. Faktiskt. Och, ja. Skulle Sverige ha hävt förbudet om att sälja vapen i Turkiet om det inte hade funnits en NATO-ansökan? Ja, jag vet inte. Om man, vad man säger. Om man är med i en gemensam försvarsallians så är det ju väldigt märkligt att man inte ska kunna sälja vapen till varandra för att kunna försvara sig. Ungern är nu ett ännu, eller ett ännu bättre exempel. Vi har jobbat tillsammans i 20 år och ger ett gemensamt flygvapensystem. Nu fördjupas det ytterligare och det är bra för svensk industri, det är bra för Saab och det är bra för svenska flygvapnet också. Och det där får man ju liksom ta med en, en gruva salt och kanske ja, ut, ut, utifrån den Ja, i, i det fallet förefallande begränsade förståelse som man visar upp då i det här. Mm. Och monetärmekaniskt orkar jag inte ens lägga några aspekter mm. på det. Så det, vi, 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 ja, det är väl ungefär som Göran Hägglund ungefär. En ganska lik också. <laughs> Ja, du säger det. Mm. Ja. Vad säger de om Nato som organisation? Att Turkiet kunde utnyttja den här processen för sina egna intressen istället för att snabbt släppa in en strategisk medlem i ett läge där det är krig i Europa? Alla har spelat med de spelregler som finns och de är rätt glasklara och enkla. Det krävs ett beslut i varje land för att komma med. och Om man inte kan acceptera att olika länder fattar beslut på lite olika sätt då kan man inte vara med i internationella sammanhang. och När Sverige blir medlemmar i NATO omfattas vi av artikel 5 i NATO-fördraget. Det innebär att ett väpnat angrepp mot ett medlemsland ses som en attack mot alla, också Sverige. och ja att Artikel 5 har aktiverats en gång under ett dygn efter terrorattackerna i USA den 11 december. Ja, 2001. Hur trygga kan vi vara med att artikel 5 verkligen kommer omsätts i praktiken? Syftet med en försvarsallians är ju inte att behöva utkämpa ett krig utan att förebygga risken för krig. Det vore bättre med en värld utan krig, men så ser inte världen ut. Så jag tycker att Sverige blir tryggare som en del av, i den här gemenskapen. Sverige blir tryggare och säkrare i en rätt otrygg och rätt osäker tid. Ja, vad ska man säga egentligen? Vad skulle det betyda för Nato om Donald Trump blir president igen? Då? Ja, det kan ingen just nu överblicka. Jag tror att alla NATO-länder har respekt för att varje demokrati fattar sina egna beslut. Men har man eh, sagt att eh, det så ska man också säga att alla europeiska NATO-länder sätter stort värde på att USA bryr sig om vad som händer i Europa. Och, och ja, det kan man ju säga. Men, men samtidigt, så vad gör de här Europe europeiska länderna egentligen för någonting? Mm... Hur var det, Nato? Vad är det för någonting då, i det sammanhanget? I förhållande till Ryssland? Det blir ju liksom lite sådär... Men en konflikt mellan EU och Nato är ju ganska bra. Mm. Om man vill riva liksom, menar jag. Mm. Ja. Hur reagerar du på Trumps uttalande om att uppmuntra att anfalla länder som inte betalar? Ja, jag tycker man ska vara väldigt försiktig i en tid som denna. För Ryssland tar det här på allvar. De har bevisat att de både kan och vill. Ja, det här är inte en tid att för breda penseldrag utan en tid för försiktighet. Alltså. Och, uh, ty Hittills tycker att Rysslands reaktioner varit rätt så förväntade, säger han. Ja, det är ju lite speciellt. Mm. Det låter ungefär som när Finland gick med och markerade att de inte gillar oss, och det visste vi ju. Sådär. Ja... Men vi, vi ser reaktioner redan nu, mest i ord, men vi kommer sannolikt, sannolikt att se ytterligare cyberattacker. Och det är väl rätt så givet när vi när, kommer närmare eh, presidentvalet i USA. Och, och då måste man ju så att säga gå till pappershanteringsmetoden där, alltså pappersröstsedlar under militärt överensseende får vi nog utgå ifrån gäller. Man kommer försöka stänga ner och förskjuta bort det här totalt. Man tänker inte släppa makten ifrån sig i den mån man kan undvika det. Då. <trycklig> uh, och, och, ja och då kommer det här naturligtvis att eskalera. Och, och då kommer destabiliseringen i USA att accelerera. Destabiliseringen här i Sverige kommer att öka. Och då kommer de här ä, milismänniskorna, var de nu befinner sig, att börja destabilisera så gott de nu kan. Mm. Och då känns det jättebra att vi har utbildat ukrainska milismänniskor på svensk krigsmateriel. Det känns verkligen bra. Toppen. Mm. Vad kan gå fel? Ja, vad kan gå Med fel? Liksom? Mm. Ingenting såklart. Och ja, har vi inte fattat att vi behöver militär hjälp innan så ja då är det ju som det är då. Då får vi väl göra så. Å andra sidan spelar det ingen roll om vi inte har fattat eller inte för vi har det ju. Och, mm. sen, ja. mm. Visst? De är, de är Och det är det man undrar ju liksom. De här jävla entusiasterna som tycker att det är bra att vi ger bort vapen till Ukraina så kan de försvara sig så slipper vi då. Liksom. Men, men mm. man kan ju vända och dra det ett steg till då. Om, om skiten kommer hit då. Kriget mm. alltså. Ja. Mm. Och sen kommer i formen av miliser som vi har skapat och finansierat. Och skickat dessutom ner i åratal skickat instruktörer för att utbilda i de länderna. Mm. Då kommer den skiten hit. De här ja. ja. ska man inte va, glömma. Vad ska alla de här lökiga jävla människorna som har suttit och hejar på det här? Eller rättare sagt som har kritiserat de som motsätter sig det här. Sådana som oss alltså. Ja, ja mer, mer så ja. kritiserat. Va, va, de de, de tänker det. naturligtvis gå ut först i främsta ledet för att skydda landet då och se till att de här jävla avvartna upphör. Ja. Vet, du vad, vet du vad? Jag tror att det blir exakt som det här med judarna. Alltså. Ja, jag kommer stå, få stå längst fram där också. är Det där det är jag som ska stå och försvara den religiösa judendomen nu. Ja. Mm. och, och den här, De här jävla äckliga skitmeliserna vi har producerat runt om hela planeten ska någonstans. Ja och då kommer de börja stöka. Ja. <kör> ja. ja men vad fint då. Men jag kan säga så här. Det är ingen diskussion för mig vad jag ska göra eller inte göra. Det är helt säkert. Men då alla de här jävla checka nationalisterna liksom. Var är ni någonstans? Varför adresserar ni inte det här problemet för? Är inte det här allvarligt ja. nog tänker ni? Alla dessa som skriker om risken för inbördeskrig. Mm. När det finns. Men det kan det är man ju säga, det är. det är vi som har ställt till det där. Slår vi tillbaka. Ja, ja, det kan man så kan man ju säga, men det har de ju inte liksom greppat riktigt. Mm. Mm. Faktiskt, men och det är ju fördelen med amerikansk assistans i det läget, för de har ju en lagstiftning för att hantera den här typen. Och, och så att säga, har de avtalat in sig i det då? Ja, då har de ju gjort det och det har de förmodligen gjort av en anledning. Att komma till rätta med svensk statsförvaltning, jag ska säga, det är bara en del av problemet. Det finns några sidor till på det här. Nej, och de, de, de sidorna är inte ett fredskadat folk som det här är moget att hantera. Det finns inte en jävla chans nej. i helvetet. Alltså. De är vrålpacificerat och... och, och ja, det var det för mycket alltså. Ja, tycker jag. det är mycket. Det är mycket mm. Jaha, och så finns det då en film på en dokumentär på, på tv nu och, och där Billström och Linde förklarar att Sverige tvingades in i Nato för att Ryssland inte längre då ja, trodde på den europeiska säkerhetsordningen och, och, och den Att skylla sitt eget agerande på andra sidor. Nej, men det är, väl, det är, väl, det är ju sant ju. Ja. Det är inte osant. Jag menar, vadå, då? Ryssland tror inte på den här säkerhetsordningen. Det är nej, nej, det gör de absolut inte. Nej, och, och, nej, och, nej, och då nej. var vi tvingade. Eftersom de inte tror på... Jo men, men, var... jo, men det är klart att vi blir, de blir ju tvingade av USA. <laughs> Så kan man ha ja, ja. Så de har inte ljugit alltså? Nej men det gör de ju aldrig, eller aldrig ska jag inte säga, men så sällan som möjligt, möjligt. Ja, så ja de Ja, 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 ner, ja, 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 Men och, det är ju vinklat som det är vinklat, det kan man ju säga. Ja men det gäller ju att läsa igenom vad det är det de egentligen säger, för någonting. och vet man vad som mm. händer, har hänt i övrigt då sätter man in det i den kont kontexten då. Mm. Och då ser man ju liksom att det stämmer ju, men de har ju tvungna, varit tvungna att spela det här politiskt. Det är precis som försvarsstabschefen säger alltså. Han uttrycker sig med millimeterprecision i uttrycket alltså. Det är jag måste jättefint lyssna. formulerat. Jag måste jag lyssna. Jätte, jättefint formulerat är den alltså. Mm. Men när det gäller ledarskap och det här med att liksom uppleva en entusiasm för att ta ett större ansvar för utveckling av det allmänna goda då. då. Mm. Men det, i, i sådana där sammanhang så finns det ju ofta en lätt så så här, medföljande inställning hos många människor i det här. Och, och om det är så att de här människorna tror att de kan göra det här så jävla mycket bättre än vad reguljära enheter skulle kunna göra med rätt inställning. Ja men fint då. Ska, de, ska vi, ska vi göra oss av med dem då bara för att de inte sa något? Det kommer inte gå. Det kommer inte fungera. Det räcker inte. Mm. Vi, får fan glada för, vi får vara glada för allt vi kan få med oss och ska möjligtvis i efterhand diskutera vad som har varit. Men vi ska ha jävligt klart för oss att våra insatser för att vända den här befolkningen i en tillräckligt stor omfattning fram till nu, det, det, vi är inte där alltså. I den mån man inte, folk inte har fattat det, det är inte så alltså. Det kommer att, de här grejerna som kommer nu, det är inte så särskilt roligt att sitta och säga förra gången eller förra gången att ja Främlingslegionen liksom. Vet du, det, var ju, men det var ju du som sa liksom du sa såhär nej, nej, jag vet vad de ska ha det till liksom. Jag vet varför det här kom upp alltså. och, och, och så drog jag upp det här med Legionen, för så är det ju, så kommer det där med Legionen. Ja, det var väl inget roligt och det är värdelöst liksom. Det fattar ju vem som helst liksom att det finns fler milisförband. Flera stycken alltså. Det, alltså. det finns Boko Haram och hela skiten alltså. Det finns ju hur mycket som helst där vi har ställt till ju. Ja. Över, och och det, det är bara att följa Sida för fan. De ja, vet ju och det är. ganska givet att man gärna har fel i, i, i sin tolkning av vad man ser. Ja, men, dem, är, så, är, så. Får är det, man det bekräftat så får man ja, men, ju. Det är ju ingen glädje det Och om vi säger så här Lundin, Sydsudan, ja. Sida. Utvinningskoncessioner. Vem har tjänat? Vilka kommer få betala i slutändan nu? Ja, vi är inte, vi, det är inte ens så att man säger så här, men då kan Wallenberg ta hand om. Nej, det kan de inte. Då tar de här, här som kommer hit, tar hand om Wallenberg och sen uh -huh. tar de hand om oss om inte vi förbereder oss. Mm. Det är ju så det ser ut. Eller får hjälp. Ja. ja, det är inte så att vi slipper förbereda oss bara för att får hjälp. Alltså. Men nej så, fan, så, så det, är det, det var inte det, vad jag, jag, jag menade. Det är lite ja, mer Är det någon, är det någon som tror att det är så. bara lutar sig tillbaka och tror att det här fixar USA för nu de är de här. Vi ska nog få dra våra strån till stacken. Ja precis alltså. Och Viktor Orbán, han är ju ganska klar över då att det finns ingen militära lösningar i Ukraina-frågan alltså. och, och ja. Och istället för att elda på då med krigsmaskinen så behöver vi ett uppehåll där och fredssamtal. Och de här fredssamtalen kan ju dra ut på tiden och, full... Om det... och det här kommer ju inte ske över ta fem minuter. Och det är ändå inte hundra år bort till det amerikanska presidentvalet. Vi säger att de här fredssamtalen går jättesnabbt och det, på... det, det reder ut sig på sex månader. Men då är ju frågan så här, är i helvete tar miliserna vägen under tiden? Mm. Och vad kommer de sysselsätta sig med? Ja, visst. Mm. Då har de sex månaders omgrupperingstid alltså? Mm. Det är inte så att de bara löses upp och sen försvinner? Är och finns oh, nej, nej. Så är det ju inte. Det händer ju ibland då men... De hamnar ju i nya oros här då bara. Ja, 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 givetvis. De får nog fan göra själv för sin lön. Mm. Det är nog odjupa staten till. Mm. Ja Sin sold. Mm. Omfattande tågförseningar i norr om Stockholm. Häpnadsväckande noga. Alltså, som sagt avföringsattack mot Moskva. Ja. Jag vet inte, det är, som, det är lite halvkäckt alltså. Tullen i Göteborgs hamn valde att släppa igenom containern med stora mängder narkotika. <hör> ja, vad ska vi säga egentligen Conny? Det var, det var ju konstigt. De har utvecklats senare tiden tycker jag. Ja. Resultatmässigt i alla fall så går det ju framåt. Jag ja. Steg. Ja. Och jag, jag var väl det här jag hade den här diskussionen med Ove Norberg där tror jag. Och om... Äh, här med, med tullen efter genomgång i ledarskapsutbildningen börja fiska vidare i näringskedjan var att ta vägen i syfte att kartlägga av nätverken och, och media blåser av hela operationen genom offentliggörande, en tanke och, och, och jag tror att äh, det möjligen kan vara så att den här ledarskapsutbildningen kanske även ingår, innehåller delar där man liksom rent strategiskt måste utvecklas också som ledare. Och då kan det ju vara bra att man har tagit hänsyn till det där alltså. Mm, okay. Faktiskt alltså. Ja. Och jag tror alltså att den här utredningen när det gäller den här delen i just det här caset då i alla fall. Jag tror det var klart då alltså. Var det klart så var det ju det, det. Det tror, tror jag alltså. Det tror jag. Jag tror inte medierna hade kunnat. För då hade ju det inneburit att Tullarna läckt alltså. Ja, det gör det ju i så fall. Och, och ja, jag, jag tror som att... Jag den gör det nu på det Nej. Och, och som sagt, man, man får tänka på att hemliga tvångsmedel är hemliga främst internt. Alltså. Mm. Så det är, det är liksom ingen sån här på det viset. Alltså. Mm. Utan det, det, det hemliga tvångsmedel är just hemliga <laughs> i hemlighetsmakeriets kammare. Liksom. Mm. Det, det spanas på det egna liksom. Men det är gott att se fritt tänkande. Ja, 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 men de, den här typen av djupa diskussioner det drar ju till sig trollen och så in i helvete. Det är ju jättekonstigt alltså. Det är godmärkt, Ja. ja. Mm. Mm. Och, och som sagt då dyker Christian Schlater in i den där tråden också som om en händelse. I, mm. i, inga, inga liknelser med, med, med tid, tidigare nämnda i övrigt liksom. Men jag noterade just det. Ja. Och vad ska jag säga? Det krävs dyrare drivmedel för att klara att nå målen, säger Trafikverket. Alltså, och större andel biodrivmedel, bensin och diesel. Och den slutsatsen drar Trafikverket i en ny rapport som SVT tagit del av. Jag vet inte vad jag ska säga. Så. Ja, men det är klart. De som, Nej, vet inte. De, de som inte har fattat det här med klimatbluffar och annat, de sitter ju där de sitter. Va? Sådär. Och Hunter Biden han skyller på på Make America Great Again för den här undersökningen om Bidens korruption och hävdar att han gick med i Burisma för att slåss mot rysk aggression. Då, ja, ja visst. Går det så går det. Går det så går det, ja precis. Alltså. Man vet inte hur man har ropat. Ja, ja. ja, ja, ja. Och, och sen så har man från S, Svenska Dagbladets sida igår då angående det här regeringens slår, slår mot det fria tänkandet. Och det trodde man väl aldrig att, man, att jag skulle bli då försvarad av den här typen av figurer som skriver. Va? Det, det trodde jag inte faktiskt. Men, men ja, jag, jag tänker mig någonstans att eh, det går ju runt allting. Va? Ringarna sluts nu, så det är ju någon som ska försvara mig i de här sammanhangen. Alla de här stigmatiseringsbegreppen. Och det handlar om förintelse, förnekelse och sådana här grejer. och, och det, ja Någon ska ju göra det. Så då, jag hade väl från början aldrig jag tyckte det var bara jävla skit, det ljug det där liksom. Det är konstruktioner och, och det, är, det är liksom... Det är, bara sema, det, det, är, det är semantik liksom, lägg av för ja, fan. Ja, ja. Liksom. Ja. Och, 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 men det blir ju naturligtvis så åt andra hållet också. Då, då, jag, jag slåss ju från botten liksom, det, det är tiggaren liksom som... Sådär. Ja. Och, och, och då kommer ju då den beläste stjärnan, han kommer från andra hållet då i det här då, det är akademins finaste fining. Då och så där. Ja, det, och jag säger så här, ja, det ska alltså dras till sin spets genom folkbildningsprojektet, tolkar jag det som. Då. Och vi tror också att särskilda straffansvaret kan kännas som ett pedagogiskt verktyg som kan användas främst i förhållande till ungdomar. Och ja, vederbörande skriver så här då. Jag höjer i på ögonbrynen vid läsningen av den statliga utredningen och ser framför mig en auktoritär lärare, en kaligor, en Järrel han menar då, i, i rollen som läraren en kaligor, en svensk spelfilm alltså, som svingar ja. pekpinnen över ryggslutet på elever som inte fogar sig. Utredningen fortsätter. Vad gäller förnekelse av Förintelsen tror vi att det kan vara särskilt viktigt att, undervisningsmiljö, att i undervisningsmiljöer kunna peka på att svenska staten har infört bestämmelser som skyddar Förintelsens minne. Jag trodde jag aldrig skulle behöva läsa någon liknande i en utredning som gäller den grundlagsfästa yttrandefriheten. Men det får jag i så so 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 Statsoffentliga utredningar, 2023.17. 17 just också. En tydligare bestämmelse om hets mot folkgrupp. Utredningen vill tillföra ett nytt stycke i bestämmelserna om hets mot folkgrupp. Enligt lagrådet har tillägg sagt, att ska tillägga också, och de tyckte det här var, de uttryckte sig på torr juristbrosa i termer av, översatt då, att det var det här absolut mest imbecilla dumheter de någonsin hade läst. Men här kommer det alltså, det är ännu högre intellekt, alltså uttrycks sig mm. och, och ja, Utredningen vill alltså tillföra ett nytt stycke bestämmelser om hets mot folkgrupp. Enligt förslaget som regeringen nu tagit vidare till en lagrådsremiss ska den som förnekar, ursäktar eller uppenbart förringar ett brott som utgör eller motsvarar folkmordbrott mot mänskligheten, krigsförbrytelse eller aggressionsbrott kunna lagföras. En förutsättning är att gärningen begås på ett sådant sätt att den är ägnad att uppmana till våld mot, hota eller uttrycka missaktning för en folkgrupp eller enskild som tillhör någon av de grupper som räknas upp i bestämmelsen. Och, och, hur det blir en folkgrupp och vad det är, det är som vanligt ingen som talar om. Men, men vi bortser från det just nu. Okay. Anledningen till att regeringen vill vidga bestämmelsen är att EU-kommissionen har pressat på tidigare regeringar att hålla emot med motiveringen att Sverige redan lever upp till bestämmelserna i rådets direktiv om bekämpande av rasism från 2008. Regeringar har hänvisat till befintliga bestämmelser om olaga hot, uppvigling och hets mot folkgrupp. Den svenska lagstiftningen går till och med längre än vad direktivet kräver genom att inte bara hatiska utan även missaktande uttryck är tillräckligt för lagföring. Och, och vi kan väl i det, den komment, kan vi kommentera det. Va, när börjar hat och när slutar det? Och missaktning, vad börjar och slutar och, det? Och så ser vi ungefär. Det, alltså Vi kan konstatera värde på svensk lagstiftning, svenska rättssystemet. Det, det blir inte större efterhand nu, alltså det kommer bli mindre. Nej, ja, det... ja. Redan i, av det skälet och att rättsläget inte är tänkt att förändras borde regeringen ha hållit emot regeringens försäkring om att inget förändras i sak, då. Att föra in begreppet folkmord och motsvarande liksom aggressioner, brott mot mänskligheten och krigsförbrytelser och att även ursäktandet och uppenbart förringande av dem ska utgöra grund för straff medför att tröskeln för det straffbara sänks. Låt oss återgå till ett av huvudskälen för förtydligandet. Det pedagogiska verktyget. Det är en villfarelse att åsikter, värderingar och villfarelser om folkgrupp försvinner genom att tystas. Så här tänker sig utredningen att bestämmelsen ska kunna användas i undervisningen. Skulle, skulle till exempel en elev i undervisningssituation ifrågasätta förintelsens kan läraren peka, peka på att Förintelsens minne uttryckligen är skyddat av den svenska staten genom detta straffbud, pekpinne, istället för motargument. Alltså. Att undervisa om etniska rensningar, våldtäkter och mord i tidigare Jugoslavien, Rwanda, morden på över en miljon kristna i Osmanska riket 15, eh, det, det, det PK-historien alltså. Iraks mord på kurder 88 etc., etc. skulle av många kunna anses relativisera, förringa förintelsen av judar och nazisternas systematiska mord av utvecklingsstörda, Jehovas vittnen, kommunister och ryska krigsfångar. Och hur ska lärare hantera åsikter och värderingar som såväl uttrycker förståelse som ogillande för Israels krigföring i Gaza och Rysslands Ukraina? Blir det överhuvudtaget möjligt att utifrån aktuella exempel diskutera folkrättsbrott och krigsförbrytelser? Svaret är naturligtvis nej. Det står inte det, men så är det ju. Ja. Även om bestämmelsen inte kommer att tillämpas kommer den att verka. Istället för att ge mod och metoder för lärarna att diskutera med eleverna anvisas det en pekpinne, en pekpinne som riskerar att träffa dem själva om de inte håller tungan rätt i munnen. Repressiva åtgärder må skapa tystnad och lugn för stunden men åsikterna finns kvar och gror i bubblor med andra redan övertygade. Det gäller inte bara fördomar och misstro mot andra grupper utan även desinformation och vanföreställningar om vacciner och, och påstådda kidnappningar av barn från deras föräldrar för att nämna två aktuella exempel. Eh, Pekpinnetaktiken har använts redan innan den nu upp, upphöjs till lag. I november förra året förbjöd rektorn vid Chalmers opinionsbildning och affischering på campus. Innan rektorn efter fyra dagar hävde förbudet hade opinions, bil, utbild, opinionsutbildningsminister, tänkte jag säga, utbildningsminister bara Mats Persson hunnit uttrycka sitt stöd för pekpinnen. Motsvarande händerna i EU bröt mot sin egen förordning bindande lag om nätneutralitet i mars 2022 krävde ministerrådet att medlemsländerna skulle stoppa vidare sändningarna av Russia Today och Sputnik. Den svenska regeringen ställde sig bakom lappkastet och fick flertalet internetoperatörer att blockera överföringarna. Ingen demokrati ut överlever utan straffbestämmelser, men i synnerhet när det gäller yttrande ska det finnas tydligt dokumenterat behov. Att det ska vara tydligt motiverade, effektiva och förutsebara begränsningar av våra fri och rättigheter. Det får inte gå längre än att de är godtagbara i ett demokratiskt samhälle. Aldrig gå utöver vad som är nödvändigt och inte utgör ett hot mot den fria åsiktsbildningen. Ah, det är konstigt. där. förtydliganden klarar inget av de här kraven. Istället för tydlighet skapas oklarhet. Eh, till exempel kring vad som anses utgöra uppenbart förringande. Folkmord finns tydligt definierat i svensk lag och internationella deklarationer men regeringen förmår inte ens antyda vad den anser ska omfattas av folkmord och motsvarande. Ja, när straffbestämmelser betraktas som pedagogiska verktyg riskerar vi att fostra unga till blindtroende troende och tesberoende vuxna istället för fritt tänkande och resonerande individer. Ett lätt byte för aggressiva desinformationskampanjer. Ja, det trodde man väl aldrig. Nej men så ungefär ja. Det trodde man väl svenska dagbladet. Ja, ja det, men det var lite konstigt ändå alltså. Mm. Ja faktiskt jag, jag vet inte. Ni, ni, Nils funkar alltså. Ja. säger inte man? något. Ja ja, det, han, ja han är känd i branschen då kan man väl säga. Mm, jag förstår ja. det, det men det trodde man ju inte med. att han skulle gå och dra en lans för. Ja. Och Elon Musk sågar hela Google. Ja. ja, jag vet inte vad jag ska säga. Och Forsmarks reaktor står still. Ja. Det den 5 mars har de beräknat det. Ja, jag vet inte. Det är väl elmarknaden som beräknar det. Ja, det är speciellt alltså. och de, de rika det. är inte vad de en gång var i, i Svenska Dagbladet. Det är också konstigt. Här är mm. Och, och B-laget kliver in i Ericsson. Det är också ja. konstigt. Är det. Ja. Ja. Och vet du vad? Estniska, jag tror estniska myndigheter lägger ner ekobrottsutredningen mot Swedbank. Vem är det som har pröjsat juristutbildningen där? Det är knutet någon stiftelse? Knutte Alice. Någon... Ja. Ja, ja. <laughs> ja, det är konstigt alltså. Ja, jättekonstigt. Mm. Nej men det var väl till och med ur hästens mun eller? Han såg inte gamla Valdemar? Jo, jo, jo. jo, jo. Ja. Han såg ju rätt upp och ner det var ju viktigt. Var... Mm. Stabiliteten. Ja, de, de var ju villiga att gå långt då för att mm, stödja mm. ett utbildningssystem för det var ju viktigt ja, att folk kunde ja, lagen. Ja. <laughs> ja. Ja, och det är det ju att säga mot så sätt. Mm. Men vad fan ska den här lagen syfta det är det ja. Och Putin han höll tal då. och ja, vad ska man säga? Västerland måste förstå att vi har vapen som kan träffa mål på deras territorium. Det, det kan man väl säga. Alltså, man behöver väl inte fördjupa sig så mycket där egentligen. Alltså. Nej, det var länge äh, ett nytt så, så att... nej, ja, det är ju liksom... Ja. Och han stöds av lejonparten av befolkningen. Så det är som sagt... Det, är det som är konstigt det är att, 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 att vi då eller, vi uppfattar det som ett hot. så alltså. Ja jättekonstigt. Det är ju bara att konstatera fakta. Det är, han säger ju som det är. Vi har mm. vapen som kan träffa både här och där. Här, ja, det var en kommentar faktiskt jag tyckte det var väldigt bra. Sådär och, och, och först är det Kea som säger att det verkar nästan som hela väst tycker det vore bäst att om det gick att plundra Ryssland så där bara rakt av och, och så märkligt att Ryssland verkar ha synpunkter på det tycker han då. Mm. Eh, och det, han är ju från Göteborg så. Ja, och, mm. eh, han, det är så. han var på min Eh, föreläsning där 2013 redan. Vet du. och Hon var ju aktiv politiker på den tiden också. Och sen, det slutade han ganska snabbt med. faktiskt <laughs> <laughs> Men då hade han rivit upp jävla massa i Göteborg. Nu alltså. ah, okay. kommer Ann Antonen. Och man kan nästan att Ann Antonen låter lite finskt. Alltså. Mm. Mm. Hon skriver så här, det var det grundandet av NATO gick ut på efter andra världskriget. Samma entitet var vana vid att plundra här och där med stor vinst för ett fåtal oligarker globalister. Folk måste bli varse om att samma entiteter grundar FN, EG, EU, WHO, WWF och allt annat skit de har lurat på världens befolkning. De har att mandat över sjukdomar, alltså skapar de och haft lösningen. Undra på att det fanns häxbränningar under 1600-talet. Många som kunde bota med naturläkemedel örter och de såg igenom de förtida globalisterna. Det sista tror jag är viktigt. men Det tror jag också. Häxbränningar. Var Sverige, var det inte någon sen jävla häxbränning i Härnösand? Var jag med. Härnösand, var inte, det, var inte det där enskilda banken uppstod? Va? Just det. Ja. Just. Det var inte Sundsvall, det var Sanna, alltså. Ja, fast det blev ju Sundsvall och det tillhörde Sundsvall på något vis. Sådär. Ah, okay. mm. Ja, det kanske var första kontoret kanske var i, i, men det är i alla fall ja, enskilda. Ja, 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 det, det, ja. en, det var, det var ja. i alla fall enskilda banken så, som ja, det... han i, i Til alltså. Ja, var... och det är ju trakterna. Ja, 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 det är ju inte långt därifrån. Alltså. Nej, <laughs> det är det inte. Nej. Ja, och Irene i, i Svenonius uh, ja, avgår. Tant mitt i skit. <här> <här> ja, det, ja, det är namnet. Så här, la, vad det är. Vi, vi önskar henne naturligtvis lycka till på sin nya arbetsplats. Ja, ja. Det ska bli intressant att följa hennes fortsatta karriär. Ja, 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 ja. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag går faktiskt. Hammarby ska verka för att Fredrik Reinfeldt avsätts här nu i omgående. De var mars, i femte mars, de, nämligen årsmöte. Och då tycker de det är en viktig fråga att sparka ut honom. Ja, och Oysan Cantwell han får järnblödning på den här eh, nya eh, grejen. så alltså, lagrådet kritiserar den här lagen om folkmord som då mm, Nils Funke beskrev i, i Svenska Dagbladet, som just läste upp, ojsan han är inte ett dugg liksom, bättre i humöret. Han är klädsamt för, förargad, skulle man kunna säga. Är, ja. han, är, han är hyfsat missnöjd. Ja, i en demokrati värd namnet är det tillåtet att även ha motbjudande åsikter. Alltså. Och, mm, så måste det vara. Ja. Och han tycker varför ska man kriminalisera det som redan är olagligt? Och... Så vi har... ja, jag vet inte. Han tycker det där med förnekelse av förintelse, och det där är ja, konstigt alltså. Han kör på med folk ja. ja, ja, ordentligt alltså. Ja. Ja. Och han är som sagt mot ensam. Och... Nej, ja. nej, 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 nej. Men det borde Svenska Dagbladet och Aftonbladet. Ja, det precis, går brett alltså. nu. <laughs> ja, det går jävligt brett alltså. No. Ja. Ja, men han, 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 drar, han drar till liksom eh, lite grann. så här. I ett pressmeddelande säger Strömmer att lagen ska träffa även sånt som kan förstärka idéer som kan strida mot våra grundläggande demokratiska värden. Smaka på de här orden. Alltså. Att i en debatt utmana majoritetssamhällets uppfattning om hur en demokrati eh, ska vara beskaffad ska, kan bli olagligt alltså. Ja. Det här är en lag fylld av konstigheter. Vissa internationella förbrytelser blir även i framtiden tillåtet att förneka. Att ljuga om kommunistiska massmord eller folkmordet på armenierna under första världskriget aldrig har inträffat kommer att vara okej. Okay, men inte att förneka Förintelsen. Vi får leta länge efter att hitta logiken i en sådan ordning. Ja. Det var <laughs> Ja, ja. Så det kanske vi kan skita Regeringen är inte dummare än att den begriper hur vanskligt allt det här är. Det mumlas om att tilltaget bara är ett förtydligande av redan gällande lag och att det även i framtiden ska gå att diskutera om ett visst brott är folkmord eller inte. Men det spelar ingen roll. Demokratier håller sig inte med åsiktsförbud. Lögner möts i fri debatt. Sanningen blir inte sannare av att lagstiftas. Värst med dumheten är dock att den införs helt i onödan. Ja, det är liksom Jävla... Och det här går emot mm. alltså. FNs bestämmelser under punkt 49 där. Och, och det är liksom... Ja, han är på där alltså. Och det trodde mm. jag inte heller att Ojsan Skojsa Nej. skulle för... stå och försvara en sån som mig. Det verkar ge... märkligt alltså. Mm. Och nya sanktioner kan tvinga staten att ta över Kubal. Ja... <laughs> Vi måste in på Sundsvall. Ja. <laughs> <laughs> och om det nu gäller staten och kval så ja. kommer vi ihåg vad Lavrov sa. Ja. Det, också. ja det är konstigt allt det här tycker jag. Ja. ja det är märkligt hur det hela tiden återkommer. Ja det är speciellt. Ja jag vet inte vi kan ju sitta här hela helgen om det är så alltså, och konstatera då att Ja det hinner hända snabbare vi... än vad vi hinner Ma... undan alltså. Man har fan kunnat sända live dygnet runt nu. Ja <laughs> faktiskt. Det var nåt att ta i men... Mm. Men ja, I Norge avslöjar stugögarna som strömtjuvar. Och, och det kan man ju säga i, i bygderna runt älvarna alltså. Det orkar man inte ens tänka på hur det ser ut. Faktiskt alltså. Ja. Mm. Ja. Och det här är konstigt också. I, på SVT, forskare säger att det är oklart om Nato har varit bra för freden. Det kan man ju tänka sig. Konstigt, alltså. Ja, ja, vi det var oklart för dem som är oklart <laughs> Och efter den nedanför, det sitter det två trista nyllen och skrattar. Ja, det är vi. Cirklarna sluts med andra ord. Ja, de gör ju det. Det är helg, veckan är slut. Nästan mm. alltså, det är veckan, helgen är kvar. Mm. Helgen är kvar. Ni, är är hel... Ni är fantastiska och det är otroligt roligt med det här. Mm. Jag gratulerar er till er framgång, eller till vår framgång ska jag till och med säga. Kan säga. Mm. Det är fantastiskt. Det är det. Och ja, det... med det så önskar jag alla, inklusive dig Åh, en... oh, det tackar vi för. Ja. Äntligen! Ja, en trevlig helg. Och så hörs vi senast på måndag skulle jag säga. Har du någonting att tillägga så här på slutlampen? Nej, jag lyfter på hatten för ja. att ni finns och tackar jag mig. Tack så mycket! Jag önskar samma. Så hörs vi senast på måndag. Hej! Uh -huh.